Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryset, betting online klassiker sedan 1934. Telia. Samla på ett ställe, och bättre pris. God morgon och välkomna till Fotbollsmorgon nummer 184. Idag sitter jag, Axel Lindslander, här tillsammans med Fabian Ahlstrand och Camilla Fogelborg. Ja. Kul att sitta här med er två. Ja, verkligen. Verkligen. Det har jag suttit här några gånger med, men i synnerhet kul att sitta här med dig. Ja, Camilla. Vi har inte suttit tillsammans. Nej. Det är jättekul. Vi bondade precis lite innan vi drog igång här. Nej, men det är så jävla sjukt typ. Du berättade att jag varit hemma hos din mamma. Och jag bara, vad fan har jag gjort? Jag hade ingen aning. Då visade det sig att jag har jobbat med din... vad säger man? Bonuspappa. Mammas sambo. Ja, mammas sambo. Och då har vi pratat jättemycket, han och jag, Patrik heter han då. Vi har pratat så himla mycket om er. Men ja. Då i mina tankar har ni liksom varit så här 12 år. Jag förstår. Alltså det är så konstigt, för jag tänker ju att jag är 23. Ja. Alltså inte för att jag är så här, jag är inte en gammal tjej. Utan det är bara att i huvudet så tänker man inte att man åldras. Ja. Och så sitter du här. Det är jättekonstigt. Men det är ju för att du jobbar som manusförfattare då. Ja. Och då skrev ni herr talman tillsammans. Ja, exakt. Ja. Vad har du för, du har också skrivit i Mello. Mm. En liten recap för alla som har varit med här förut, men ja. För de som inte lyssnar på dem avsnitten. Vad är det som du pysslar med just nu då? Nu utvecklar jag och skriver för ett nytt humor- och lekprogram som kommer komma. Okej. Okay. Så skriver jag manus för det. Och sen så ska jag ha lite semester och sen ska jag vara programledare i P3. Ah, och sen ska jag kanske åka iväg och jobba med Robinson. Nej, det också. Mm. Oj, det måste ju vara den största drömmen. Ja, men det känns skitkul. Ja. Alltså det är verkligen jättekonstigt och jätteläskigt. Men det kommer nog bli bra. Slutdestination? Ja, i livet. Ja. Jag kan dö efter. Ja, nej det sa jag inte. Men du, i yrkesväg? Ja. Vad ska du göra där? Jag ska inslagsproducera. Okej. Okay. Så slut, alltså såhär. Nu är det ju typ. Jag älskar ju att det ska bli jättekul. Men det är kanske inte slutdestination. Nej. Jag känner att jag har mycket kvar i potten. Vad är din slutdestination? Nej, det vet jag inte. Men jag tänkte mer att du gillar Robinson så pass mycket. Ja, så. Men det ska bli jättekul. Det kommer bli toppen. Intressant fråga ändå, vad som är en slutdestination. Ja, vad är det? Vad är det största ni hade kunnat göra? Och säg inte så här, jag spelar i El Clasico. Utan det måste ju vara något som är som man kan ta i. Realistiskt. Ja. Axel ser ju att ta sig runt klassiken. Ja. Jo, eller på ett sätt ja. Men det känns överkomligt. Ja, verkligen. Det får yrkesmässigt. Det kan inte vara så här, jag ska springa milen under 20 min. Hur går det med cyklingen? Jag köpte en cykel här begagnat för någon vecka sedan. Jag ska försöka börja cykla på, men den hade ju omgående punka såklart. Varför köper alla som ska göra klassikern alltid cykel typ 2 dagar innan? Det är så. Ja, jag vet, det är inte optimalt och mina förutsättningar är kanske inte än så länge perfekta. Men jag ska försöka trumma igång nu. Den är inne på verkstaden nu för att de ska... Försöka putsa upp den så att den är redo för... Är det en sån 20 000 kronor cykel? Oh nej, det är därför jag försökte hitta den billigaste av de billigaste. Men det är ju med att jag är väldigt lång så hade jag behövde de här med stor ramstorlek och jag försökte förstå vad jag behövde. Liksom. Då stora fanns hjul, det nej, ja, men, fusk ja, kanske. Jag vet inte riktigt. Tydligen ramstorleken tror jag är det viktigaste. Jag pratade om Vätternrundan igår med en kompis. Okej. Okay. Han gjorde den, det var under pandemiåret så flyttade de fram den till september. Mhm. Så vadå, man är ju ute. Ja, det var kallt. Ja, det han tog sig runt på 25 timmar. Nej, 20 timmar. What? 20 timmar. 20 timmar. Ja. Inget är kul att göra så länge. Nej, han sa att det var det värsta han gjort i sitt liv. Hade du tagit dig runt? Ja, men det tror jag att jag tänker att alla tror att de tar sig runt på cykel, eller? Ja, men jag tror... Det låter ju hemskt. Idag, kanske om du verkligen hade liksom fått kämpa mentalt. Men jag tror att kroppen hade varit sargad. Och jag tror att du kanske inte hade lyckats ta dig igenom det. Jag hade aldrig. Alltså, jag hade varken huvud eller kropp. Nej, det är nog, man måste nog träna ganska mycket. Alltså, det är ändå 32 mil typ. Som du ska, ja, det... ska cykla. Vad lyssnar man på då ens? Ja, du får inte lyssna på något. Skämtar för att du? Det är farligt och trafikmässigt om du inte hör din omgivning. Såklart. Så. Ja. Men vadå? Så det är bara dina egna tankar? Ja. Fy fan, jag hade aldrig klart om det. Om du inte cyklar väldigt långsamt tillsammans med någon då, så kanske man kan snacka. Jag vet det är inte. Jobbigt att träna och prata samtidigt. Ja, det också. Ja. Ja.
Men då finns ju den här superklassiken då, när man ska göra alla fyra under 20 timmar. Ja, men det... Jag har ju bränt 10 timmar på Vasaloppet, så jag har ju bara 10 kvar att sortera ut på de här tre sista. Det vet jag inte om jag kommer lyckas med. Nej. Så det blir en klassiker. Nästa det blir år kanske. Klassiker. Mm. Ja. Ja, precis. Däremot brukar jag ju... Du kan ju få ner i alla fall Vasaloppet till 6.30 nästa år. Absolut. Men lite vassare liksom, om man startar lite längre fram. Och lite att ni, jag vet ju att ni kom typ en minut innan. Ja, innan det startade. Typ sprang med pjäxorna. Ja, Patrik stämmer. Berättade det. Att det var kaos innan ni satte igång. Ja, det stämmer bra. Vi sprang längs förbi alla bilar som stod i kö där. För jag kom lite sent. Lite sent vi kom vi stod väl redo med skidorna på ungefär 07.58. Alltså, jävla stort. Och sen hörde man... gick startskottet någon minut senare. Så då var man stressad. Ja, men så är det i alla fall. Det var ju kul. Men det här är projekt som du har med nu. Är det lite hemligt då? Mm. Eller? Okay, jag får inte, det har inte kommit än. Och det har inte släppts. Så vi får se. Vi håller på att jobba med det nu. Och när du är programledare P3, vad är det som... Vad är det då? Du och jag gör helge... Nej, det gör jag inte alls det. Jag gör eftermiddagen i P3. Så jag vikarierar på eftermiddagarna. Så okay. Det som... Kommer ni ihåg PP3? Jag känner igen det, men... Ja, men det är så kultur, popkulturellt program. Okay. Det är lite så. Ja. Jag kommer att prata fotboll. Ja. Jag kommer få in fotboll i P3. Bra, bra. Mm. Och då kan ni komma och gästa mig. Ja, ta in Axel. Det är jättebra. Ja, verkligen. Prata om Helles höjdare. Det ska vi ju inte göra så mycket idag. Vi ska prata lite om Helles höjdare. Men vi ska börja med också bara konstatera att idag har då Tiburtius namnsdag. Det är det sjukaste jag har hört hela mitt liv. Ja. Jag har aldrig hört ett sjukare namn. Och nej, kommer någon som ska vara med och heta dig? Nej. Oh, jag blir jätterädd. Jag tittar ditåt. Jag blir jätterädd. Nej. Men jag vet inte riktigt. Ni har aldrig träffat någon som heter... Nej, men snälla. Låt som en planet. Ja, det gör det verkligen. Tiburtius. Mm. Eller som en jättedålig svamp. Ja. Det är den man dör av i Last of Us. Det är Tiburtius. Ja, faktiskt. Det är den som sprider sig. Ja. Ja, det finns väl... Vem har det sjukaste namnet ni känner? Nej, jag vet inte. Alltså ovanligaste. Jag har en väldigt bra kompis som heter dubbelnamn som heter Tor Axel. Ja, det är sjukt. Det är ganska ovanligt. Och han har inte heller bindestreck, så det ser ut som att han heter då Tor förnamn och Axel emellannamn. Om man ser det sådär på jag trodde du menade att det var sammansatt. Jaha, nej. Utan det är Tor Axel, fast utan bindestreck. Då, så att det, vi kallar honom för Tora. Det tycker jag är helt okej. Tor Axel är jätte... Alltså konstigt på ett bra sätt. Ja precis. Ja, det är ju hälften av mitt namn. Eller mitt namn är hälften av hans exakt. Namn. Så att, jag tycker ändå att det är fint. Jag måste glömma där. Jättebra. Du då? Ja, jag kommer inte på någon. Kevin. Kevin är också ett konstigt namn. Ja. Är det någon i vår ålder som heter Kevin? Och nej, är det någon igen här som heter det? Nej, vi har ingen här på Dobbs som heter Kevin. Jag känner ingen Kevin, tror jag. Nej, jag känner någon Kevin kommer på nu. Ja. På Nysta. Okej. Jag känner ingen i Stockholm. Nej. Har du någon relation till någon Kevin? Ja, det har du. Det har jag säkert, men jag kommer inte på det. Du har inte riktigt vaknat än, säger Nej, jag vet. Du sitter och tänker på något helt annat. Men vi ska dra igång lite fotbollssnack alldeles strax. Och till att börja med då. Ni vann genrepet. Ja, i tisdags. Och i helgen så är det seriepremiär för Stocksunds IF. Ja, äntligen. Mm. Äntligen får man känna lite saker igen. Ja, kul. Jag har aldrig fattat om det är det laget du spelar i eller som du tränar. Jag tränar. Du tränar, ja. Tränar. Mm, ja. Nej, så det ska bli väldigt kul. Men det är också din moderklubb. Ja, precis. Det var där du började din egen fotbollskarriär. Mm. Ja, och nu tränar du. Om man nu får säga karriär, men fotbollsspelande. Du tog det i alla fall till en plats där du tjänade pengar på din fotboll. Nej. Jo, det... Gud, vad trevligt. Ja, ja men så jag ser fram emot det jättemycket. Imorgon så alla som... kan ha, eller ha vägarna förbi varmt välkomna. Stocksunds IP. Stockhagen. Jag vet inte ens var det ligger. Just det. Stockhagen. Dåligt av mig. Stockhagen. Jag vet inte ens var det ligger. Är lite norr om stan. Ah, då är det nära ju. Det är väldigt nära. Mm. Men han har spelat fotboll i Australien, det vet du. Va? Har spelat fotboll Down Under? Ja. Ja, förra året. Nej. Ett väldigt det var det. Luddigt äventyr. Men du har varit... och du har varit och provspelat någonstans. Nej, ja, nej jag har varit på fotboll i USA. Det var hans bror som gjorde det. Det var din bror. Ja, var din bror? Ja, det var det du tänkte på. Ja. Ja. Men vadå, har du spelat Down Under? Hur var det? Det var jättekul. Ni har pratat jättemycket om det. Mm. Det är sorgliga äventyr. Min bror har provtränat i Gibraltar. Mm. Och varit i Australien typ division. Vad var det där? Ja, men det var oklart seriesystem. Ja. För att så här, det var ju typ så här tredje, fjärde ligan. Men så mötte vi ett lag i kuppen som spelade typ två divisioner över oss. Va? Vi
Nej. Kunde vinna med 10-0 mot dem. Va? Så det är så här, det var ju, jag vet inte, deras seriesystem är jättemärkligt. Så. Men så det kom en scout och var så här, eller hur? Nej, det var en, via en kontakt som, mm. som jag, en lagkamrat som mm. hade en kontakt som kände någon. Och så, mm. och så var det ett år? Ett år, ja, det är lite mindre. Men, ja, det var tur. Har du varit där? Nej, nej. Jag är ju, vill ju inte jag grejer för att jag är rädd för alla djur som är där. Ja, men det känns läskigt. Ja. Jo, de har maneter som är jättefarliga, de har hajar, de har sandstormar, de har jättestora spindlar. Krokodiler. Krokodiler. Ja. Men var i Australien? Melbourne. Nej, vad trevligt. Ja, jättefint. Det här tycker jag låter jätte... Ja. Jag vet, de är sjuk. Ja, har de så guldplatta nu att de kommer höra dig som så här superfabbe? Att du gick in jag vet faktiskt inte hur de... en stol, de där man sparat en stol där du inte får sitta som i Bergman-biografen. Ja, det är också fint, för vi hade då, det här var ju mars förra året, det var nästan exakt ett år sedan. Ja. Ett drygt år sedan. Och vi hade ju förberett alla produktioner då här på Dobb inför mm. våren. Och Fabbe var en ganska stor del av ganska många. Ja, det skete vi. Och sen plötsligt, jag ska till Australien. Mm. Väl i den. Löst där. Mm. Fått ett kontrakt med Banyu. Så att ni får lösa det här. Var du glad eller sura? Båda. Alltså, jag var framförallt glad så här, att det var häftigt för Fabbes del. Liksom. Mm. Det fanns lite att lösa då för mm. vår del här. Vi kan sitta på en lina. För det gick väldigt fort. Jag fick så här, kontraktet på en tisdag och åkte på söndag. Så det gick väldigt fort. Ja. Ja, jag ska dra nu. Vart då? Men jag finns tillgänglig på länk. Ett dygn i förväg. Ja, exakt. Nej, det var lite rörigt. Men det var kul. Men ja, ännu mer fotboll då. Det spelades mycket fotboll igår. Det var ju både Conference League och Europa League. Och Fabbe, om vi börjar djurgårdsmässigt, så era, de som slog ut er. Ja, Poznan. Poznan, de förlorade igår då mot Fiorentina med 4-1. I kvartsfinalen i Conference League. De hade det kämpigt, då var de ändå på hemmaplan också. Ja, jag vet. Så såg det. Men ja, de var ju klasser bättre än Djurgården. Så det säger väl lite om nivåskillnaden. Mm. Så vid Djurgården och Fiorentina hade det kunnat bli rejält. Det kunde bli blodigt. Ja, det blodigt. Med den här logiken, ja. Din logik, du gillar ju att använda den. Yeah. Du gillar den här, om det ena laget vinner med 3-0 och men förlorar mot andra laget med 2-0, då borde det bli 5. Men det är som när tjejer säger såhär, om jag hade varit en mask, hade du älskat mig då? Är det samma motsvar? Liksom? Det är såhär omöjligt svar, för jag bara, ja, det hade jag väl. Säger man ja. Ja, gud ja! Annars kommer, alltså, till alla ni som har tjejer här inne, säg alltid ja. Annars kommer de göra slut. Men det var ju någon spelare som testade positivt för doping. Ja, Bartosz Salamon testade positivt för klortalidon, står det här. Ett ämne som används för att behandla... Också ett namn. ja, och enligt Lefosnan inte ger någon fördel i spelarens träningsförmåga. Men han blev då stängs av i 3 månader. Och klubben kommer att överklaga det här. Så att han är avstängd, men Djurgården fick inte platsen i alla fall. Borde vara det enda rimliga, kan jag tycka. Nu, vi återkommer till matcherna som har spelats. Vi ska prata mer om dem. Men vi ska faktiskt börja med att prata om en helt annan sport. Det är så att vi ska prata lite hockey nu. För nu har vi med oss Niklas Norlind från Hockeymorgon, våra syskonprogram. Hockey som ni brinner så mycket för. Mm. Ja. Jag har aldrig sett. Alltså, och det är inte liksom att jag är så här, jag hatar hockey. Det är bara att jag har aldrig sett en hel hockeymatch. Är det så? Nej. Nej. Det har man inte blivit så. Skåne är inte känd för att vara bra på hockey. Eller? Vilken är din största fördom om hockey? Fördom om hockey? Åh, inga tänder. Nej, men det kan ju delvis stämma. Exakt. För då är det ju inte en fördom, det är fakta. Ja, halvt. Ja. Du får rätt på den faktiskt. Tack. Kanske ändå fler än man tror som har tänder. Ja, precis. Många jobbar ju med att så här, de spelar utan tänder och sen efteråt kan de sätta in någon slags grej. Så de har liksom, de har tänder i sociala sammanhang. Ja, för det har jag sett på TikTok väldigt mycket. Att de har så partytrick, att de tar ut protesen och så här, tada! Exakt. Just det. Yes. Men Hockeymorgon drog igång för, vad är det, någon månad sen? Ja, undrar om det var något så här 16 mars eller något sånt där. Ja, jag har hållit på några veckor nu. Snart en månad då, 14 april idag. Ja. Gick ut starkt med Stefan Löfven direkt. Offensiv första gäst. Vi är fotbollsmålet nöjda med att vi har haft lite stora gäster. Och så här, så kommer ni att plocka in. Men det var kul. Samma dag som vi hade Löfven hade ju ni Ygeman. Mm. De fick ju träffa varandra och blev väldigt förvånade. Tjena Steffe, var ju du här? Nej, men det var härligt.
Vi har haft det superkul. Ja. Och det har varit ett grymt intressant slutspel. För det är under SM-slutspelet och Hockeyallsvenskans slutspel som vi kör det här. Ja. Så får vi väl se om det kan bli ytterligare mer hockeymorgon framöver. Men det är ju koncentrerat mot slutspelet den här säsongen då. Ja. Och det närmar ju sig sitt slut nu. Det är bara finalerna kvar. Dels SM-finalen och dels, ja, man kan väl säga kvalet till SHL då. Som blir mellan Djurgården och Modo. Så det drar igång här nu i helgen. Så det finns mycket att snacka upp för oss idag här. Just det, och hockeymorgon börjar klockan 8. Så precis. Varje vardag 8-9. Ja, vi ska inte försöka sno några tittare från er. Men man kan ju kolla efterhand kanske om man vill. Ja, absolut. Hockeymorgon.se. Ja, men ska vi prata lite hockey då? Vi har alltså första matchen då i finalserien börjar på lördag. Mm, precis, mellan Växjö och Skellefteå. Ja. För den breda massan är det väl kanske inte den liksom... Jag ska vara helt ärlig, den allra sexigaste SM-finalen det kunde bli. För det är ju två lag som, de flesta som håller på Skellefteå och Växjö bor i Skellefteå och Växjö, ungefär så. Det är liksom inga, de har inte enorma följarskaror ute i landet liksom. Så det är, i de städerna kommer det vara sjukt intensivt. Ja. Och det är två ganska olika lag, så för oss som är hockeynördar kan det bli väldigt intressant. Okay, ja. Men det hade ju varit lite annat om det kanske hade varit, vad ska vi ta, Leksand mot Färjestad eller någonting. Då hade liksom hela Sverige, tror jag, fullt upp ett annat. Hela Sverige, ja, ni fattar vad jag menar. Hela hockeysverige. Mm. Men det ska bli väldigt intressant. Växjö är fruktansvärt defensivt starka. Skellefteå är väldigt offensivt skickliga. Det är liksom lite mer, Skellefteå har lite mer fart i sitt spel, Växjö lite mer kontrollerande. Så det kan bli en lite intressant schackmatch på så sätt. Ja. Och vilka är favoriter då? Ja, det är väldigt svårt att säga. Det är ettan mot tvåan från grundserien. Växjö vann med... Också lite tråkigt att det är så. Ja, absolut. Jag håller med. Ett tag såg det ut under semifinalen att kanske kunna bli fyran mot sexan. Det hade varit lite mer spännande. Men sen vände det hade varit då? Ja, det hade varit Frölunda mot Örebro. Okay. Mm. Men sen vände både Växjö och Skellefteå runt de här serierna. Så det blev väl som det, liksom, som det ska på något sätt. Så här, de två bästa lagen över 52 omgångar möts nu. Absolut, kanske lite trist på så sätt. Men det är också... Vän av ordning tycker också att det är lite skönt på något sätt. Ja. Ja. Det finns en tydlighet i det. Så, det är välförtjänt då kanske också. För ja, men på något sätt blir grundserien. Ja, på något sätt blir det ju så. Växjö vann väl med några få poäng där. Det är jättesvårt. Och det är, i slutspel har man den här hemmaplansfördelen. Växjö vann grundserien. Därför får de liksom den här... Om det skulle gå till 7 matcher i finalen, då har Växjö den hemma. Helt omöjligt att säga hur det går. Ska jag säga någonting? Ja, jag älskar när man svarar på sina egna frågor. Ja, Skellefteå, lite favorit kanske. Okay. Ja, det är svårt. Men är Växjö och Skellefteå två hockeytokiga städer? Jag skulle säga att Skellefteå är det nog mer i grunden. Växjö har väl kanske blivit det. Dopad förening där. Ja, det har ju snackats mycket om. De har ingen historia. Nej, de har ingen... Ja, okej. De har ju... Nej, men det är ju tröttsamt. De har ju på ganska kort tid liksom tagit sig upp till SHL, etablerat sig där, gått i 3 SM-finaler. Och där blir deras fjärde. De har vunnit alla 3 SM-finaler och spelat tidigare. Oj. Ja, men det, som du är inne på det har ju snackats mycket om så här, kommundoping och sådär. För de har fått ganska mycket pengar av kommunen och så. Skellefteå. Som Leksand. Ja, på lite annorlunda sätt. Men absolut, det finns likheter. Ja. Skellefteå är liksom, det har väl kanske varit lite mer en så här hockeybygd längre tid. Så där är väl kanske hockeyn lite mer, finns lite mer historia och sådär kring det. Okay. Hardy Nilsson och sådana spelare. Så du kommer hålla på Skellefteå här då, eller? Hålla, men om du ska vända sig. Jag känner att Fabbe är lite... Nej, jag är neutral. Du kollar framförallt kanske mot Hockeyallsvenskan då? Det ska vi komma. Det är ett lag med historia. Djurgården. Exakt. Så typiskt Djurgårdar och var så. Men mesta mästarna. Mesta mästarna. Mm. Ja. Det låg länge sedan nu, men det är länge sedan. Ett ja och vänder sig. Ja, jag orkar inte prata om det. Nej. Men vi ska komma sen till Hockeyallsvenskan. Men vi är kvar i SHL. Mm. Du håller på Frölunda. Ja. Ja, och du får berätta liksom de senaste, vad är det, senaste veckan då? Allt kring Lundqvist och Fröndas uttåg. Ja, det tog ju slut för Frölunda i måndags kväll blev det ju. Och det var tufft. Alltid blir det ju, Frölunda åkte ut mot Växjö då ska sägas, 4-2 i matcher. Och det är alltid trist när säsongen tar slut. Det blir liksom en tomhet och sådär, det tror många kanske är det ens i, även om det är fotboll eller hockey. Men sen var det lite speciellt för Frölunda då, den här säsongen, i och med att Joel Lundqvists karriär är slut.
Det är en era inom Frölunda, även lite inom svensk hockey skulle jag nästan vilja påstå. Mm. Han är ju den spelare som spelat flest SHL-matcher om man slår ihop grundserie och slutspel. Ja. 1089 stycken, 20 säsonger med Frölunda, 14 som lagkapten. Så det är ju en otrolig karriär. 4 SM-guld. Vi ska ha med honom på telefon senare idag. Ja. Hoppas vi. Så, man vet aldrig. Det är en av de allra största som lägger skridskorna på hyllan. I Frölunda utan tvekan. I SHL absolut en av de största. Ja. Så det är ju det blev lite extra tungt den här gången. För det var liksom dels den här vanliga tomheten att säsongen är över, man är lite besviken, och sen liksom Lundqvist karriär går i graven. Så det var en tung måndagskväll om man säger så. Och han fick avsluta grejen från läktaren. Ja, det avslutades ju inte alls på det sättet. Han blev avstängd för en tackling i matchen innan. Så han fick ju liksom sitta i katakomberna och följa den här matchen i kostym. Och det var väl inte så han hade velat avsluta. Han hade väl hellre velat vara liksom en svettig utrustning och lyfta en SM-pokal. Men så här, trist slut absolut. Men ser man över hela karriären så blir det liksom en parentes på något sätt. Mm. Det är så jag vill ju se det i alla fall. Ja, men det här kanske är en gammal fråga i hockeyvärlden som han har fått svar på många gånger. Då. Mm. Men om man jämför med till exempel brorsan som drog iväg. Ja. Så har Joel valt att vara kvar i Sverige hela tiden. Hur har han motiverat det? När han... Ja, han var 3 år i Dallas. Ah, okay. Så han var över en liten vända. Men han blev ju inte fast på samma sätt som sin brorsa. Nej. Joel har ju... Ska man vara riktigt, riktigt elak så är han ju den lite sämre kopian liksom. Henrik blev ju en världsstjärna verkligen. Ja. Och Joel har istället blivit den stora stjärnan här hemma. Mm. Så till exempel om vi ser i Frölunda kretsar, då håller man ju Joel högre än Henke till exempel. Men det blir svårt att liksom jämföra deras karriär givet att Henke blev den han blev där borta i New York. Mm. Men var han för dålig för att etablera sig i NHL? Ja, det får man nog säga. Det var så. Men det är lite som allsvenska, de som blir stora i allsvenskan, alltså kulturbärarna. Det är ofta de som kanske inte var tillräckligt bra för att få en karriär. Han har varit lite för stabbig tror jag. Alltså, han har inte riktigt haft den farten som många behöver ha när de ska spela bort i NHL och sådär. Det fattades några procent i hans liksom hockeyskicklighet om man säger så. Joel Lundqvist har ju liksom aldrig här hemma i SHL, han har aldrig varit liksom den största stjärnan, alltså på så vis att han har liksom sällan vunnit poängligor och skytteligor och sådär. Han har väl varit i toppen i Frölunda några säsonger, men liksom aldrig i SHL så. Utan han har ju istället liksom varit den här mer ledan liksom. Har han star quality? Ja, men det tycker jag ändå att han har alltså. Utan att vara den här liksom utpräglade, ja men kanske stjärnspelaren. Mm. Men han har någon slags star quality i sin personlighet på något sätt. Det är viktigt att ha. Ja. Ja. Han är stor. Men över till Brynäs. Ja, som åkte ur. Ja, precis. Mm. Första gången sen, jag vet inte hur länge. Ja, väldigt länge sedan, 63 år, något åt det hållet. Ja. Jag kommer inte ihåg exakt. Tycker du skönt att de har trillat ur? Jag är lite kluven. Det är samma när HV åkte ur för 2 år sedan. Djurgården åkte ur förra säsongen. Jag är alltid lite kluven i sånt där när klassiska lag åker ur. För det är så här, det är lite... kul att det händer någonting. Att det inte är samma lag som åker upp och ner. Liksom, Leksand var ett jujulag under många säsonger till exempel. Mm. Så det är så här. Det är kul att det händer någonting som ändå får en att känna. Oj jäklar. Det här var nytt typ. Mm. Men samtidigt så här. Brynäs ska spela SHL på samma sätt som att Djurgården ska spela SHL. HV ska också göra det. De gick upp. Djurgården tror jag kommer gå upp. Du tror det? Ja det tror jag. Jag tror de kommer ta mord. Kluvet på något sätt. Men det blir jävla intressant att se hur Brynäs kan hantera det här. För de har satt i en riktig skitsits. Får vi se om... På vilket sätt då? Nej men alltså det är ju en jätteomställning för en klubb att åka ner till Hockeyallsvenskan. Det får en helt andra ekonomiska förutsättningar och det har ju varit liksom det har varit tungrot runt Brynäs sen liksom de var SM-final 2017 och sen dess har det liksom sakta men säkert gått ner. Mm. Och supportarna har varit kritiska länge och sådär och jag har liksom svårt att se att man ska kunna vända det här till något nu jävlar kör vi positivt. HV lyckades göra det till exempel. Jag tror när man åkte ur så bara på några veckor så tripplade man antalet medlemskap i klubben. Och det blev liksom en känsla av att
Vi ska tillbaka direkt. Och jag har svårt att se att det kommer bli runt Brynäs. För det har varit liksom negativt så länge. Mm. Och nu blev det något slags... Ja, men det pikade nu, liksom all djävulskap. Och Brynäs är inte heller den klubben som har bäst ekonomiska förutsättningar för att liksom mobilisera. Nej. Så de kommer få det tufft, men de har fått till några rätt bra förlängningar här av kontrakt. Mm. Så det är väl en okej start då. När var det de vann SM-guld? 2012. Ja. Var det då med Silver? Ja, precis. Fan vad snabb du var där. Ja, Jakob Silverberg. Silverberg, ja. Mm. Med sången Djurgården åkte ut. Mm. Aha, just okay. Det. Och sen var det också sagt i final 2017. Men ja. Ja. Men i... serien under då, Hockeyallsvenskan, ja. Lag som ska försöka ta sig upp, ja. Till SHL, då har vi som sagt sista fighten här står mellan Djurgården och Modo. Du tror på Djurgården? Ja, jag tycker Djurgården, man ska passa sig inom hockeyn för att liksom jämföra serier. Det blir lätt att kolla nu att så här... Det är bara så kul att se Fabbe. Anade att låta ändå säga att de är riktigt. Skitsamma. Man ska passa sig för att jämföra serier. Till exempel, Djurgården har ju gått bra liksom. 4-0 i sin kvartsfinal mot BK Karlskoga. Och sen gjorde man en riktigt bra serie mot Björklöven. AIK har kanske varit lite mer trevande. De hade lite problem med AIK i kvarten. Och sen mötte man ett Mora i semin. Tog de visserligen med 4-0. Körde över Mora. Ja, man körde över Mora. Men på något sjukt sätt körde man över Mora utan att imponera. Mora var rätt dåliga. Det är också bra. Vad sa du? Också bra. min pappa är från Mora. Okej. Ja, men det är bra. Nej, men på något sätt är liksom den överhängande känslan att Djurgården ändå är det laget som varit starkast i slutspelet än så länge. Sen vann Modo grundserien, Djurgården kom fyra. Ja, jag vet inte. Det kan gå hur som helst. Det blir dumt att jämföra hur det sett ut i tidigare serier. För nu blir det liksom något helt nytt. Men jag känner ändå att det är liksom viss fördel Djurgården. Finns det något, man säger i fotboll så här, men bollen är rund. Men vad säger man i hockey då? Allt kan hända. Isen är hal. Isen är hal. Nej, det säger man inte. Men, pucken är platt. Pucken är platt. Ja. Men titta på en match så kommer du få alla klyschor under en och samma sätt. Det gäller att åka mycket skridskor. Det gäller att få ner pucken djupt. Ja. Jobba lite hårdare. Ja, det finns många sådana som du hade fått höra ganska snabbt. Alltså. Ja. Jag ska kolla. Ja. Få ner pucken djupt är ju verkligen... Alltså, jag har aldrig fattat den. Men använder man bollen i rund inom fotbollen? Nej, man säger inte. Det har hänt. Ja, det har hänt absolut, men jag tror inte många säger det liksom idag. Nej. Men få ner pucken djupt är ju, tycker jag, den är bara märklig egentligen. Det är väl som att slå en djupledsboll i fotboll. Är det det då? Då är man ju bakom mål. Men det känns som att hockeyn kan vara klyschtätare än fotbollen. Ja, det är den. Ja, det tror jag också. Ja. Man måste säga mer hela tiden också för att det är så mycket snabbare. Man måste bara rabbla på. Man kan ändå vara lite tyst i fotboll från kommentatorn. Ja, kanske. Ja. Här ligger något i det. Nej, men det blir en jävla spännande final där i Hockeyallsvenskan. Drar igång på söndag. Ja, just det. Och det börjar ju med två hemmamatcher för Modo. Men är Modo favoriter här? Ja, man får nog ändå säga att de är lite favoriter. Absolut, så är det ju. Så vi får se om Djurgården kan skrälla inom ganska stora situationstecken. Modo har ju blivit fast i Hockeyallsvenskan ganska länge. De åkte ju 2016 var det väl. Och sen blivit kvar mycket längre än vad de hade hoppats. Är det så länge? Ja, tiden går undan. Och Djurgården, ja, det kanske bara blir en säsong för dem. Men lyckas inte Djurgården gå upp nu, då tror jag de kan få det tufft. Så jag tror det här är svinviktigt för Djurgården. Det är svinviktigt för Modo också såklart. Men det är verkligen mycket som står på spel. Ja. Så är det. I början av 2000-talet då kollade jag ändå mycket på hockey i min uppväxt. Men det gjorde man ju. Det gjorde man ju verkligen. Ja, då var det ändå stort tyckte jag. Och då var det i mitt minne så var det ju bara att Färjestad och Frölunda möttes i SM-finalen. Eller HV. Kom in där. Och så var det liksom Lundqvist i kassen. Det är liksom, så när jag ser de lagen... Jävla fina år alltså. När jag ser de lagen göra upp då i slutspelet och i finalerna, det är då jag känner nu är hockey så som det ska vara. Även om kanske inte har varit såklart längre bak i tiden. Frölunda Färjestad möttes ju i en kvartsfinal. Det här slutspelet. Okay. Och den var ju sprakande. Det var ju som back in the days på något sätt. Svenska El Clasico. Ja, det kan man nog kanske säga. Så det var lite kul, för de hade ju inte mötts i slutspel på 15 år då, från de Färjestad. Och det är verkligen så, ja. Ja, så det blev ju lite av en, jag skulle nästan säga att det blev lite av en ny klassiker. För det var jävlar vilken matchserie det blev alltså. Ja. Avslutades med en sjunde avgörande match i Karlstad. Ah, okay. Från Frölunda vann. Ja.
Nej, så det, ja, det kanske är tydligt att säga att det är en ny klassiker. Men det, den levde i alla fall upp till förväntningarna som man kunde ha efter de åren som du är inne på där. Mm. Ja, men bara att det går till 7 matcher. Alltså, ja, men bara det. Det är ju liksom, det är det optimala under ett slutspel. Det hade varit kul om någon av finalerna här nu, SM-finalen eller Hockeyallsvenska finalen, kan gå till 7 matcher. För det är ju någonting när det verkligen avgörs under en match. Jag vet att ni inom fotbollen är lite skeptiska till det med slutspel generellt. Men... Nej, jag är mer skeptisk till 52 matcher. 52 matcher. Ja. Ja. Det är ju bara en transportsträcka. Ja. Ja. Ja, vi ska inte ta den diskussionen nu, för då kan vi sitta här länge. Men på något sätt, det, är ju, det blir ju något slags crescendo när det kommer ner till en match. Mm. Det är ju det man vill åt när man är neutral i alla fall. Ja, verkligen. Mm. Kunde man ju lika gärna gjort det från början, kanske. Börja med slutspel? Nej, ja, att det bara är en match. Jaha, man spelar bäst av en. Mm. Ja, men då tycker jag man får in lite för mycket liksom turmoment. Du kan ju vinna en match på flyt. Om du spelar över 7 matcher så liksom du eliminerar ändå på något sätt lite mer det här att ja, men flytmomentet, det blir ofta det bättre laget som går vidare. Mm. Om jag ska prompt argumentera för varför det ska vara 7. Men Niklas, börjar inte bli dags för en lockout snart igen, eller? Det är inte bra, fy fan. Kan man inte få några stora? Alltså, gärna för mig, alltså. Det snackas ju fortfarande om den här 04-05-säsongen. Ja. Som ju var helt jävla otrolig. Ja. Tidernas säsong och vad det nu kallas. Det var ju någon sån här luddig halvlockout för några år sedan. Okay. Men det var ju inte det var ju fint. Det var ju Gabriel Landeskog, Douglas Murray, Patrik Hörnqvist. Ja. Från det här är Matt Duchene. Det är någon form av strejk då. Ja, men det blir ju typ att ja, men det blir ju att något slags avtal för spelare mellan fack och liga ska omförhandlas i NHL och så kommer man inte överens. Just det. Och så brukar man väl signa, jag tror de brukar köra så här 7-års deals. Ja. Så det är ja, något åt det hållet i alla fall. Så varje sån när varje sån ny förhandling närmar sig så kan man ju liksom hålla tummarna lite till. För då när de inte kommer överens och då spelas det ingen hockey och då flyr alla de här spelarna. Ja, men det finns väl inga så här avtal att luta sig mot för spelarnas säkerhet hej och hå liksom. Så då jävla gäller det att hålla tummarna. Nej. Det hade varit något alltså. Wow. Nej, det Erik Karlsson kan få komma hem till Frölunda igen. Det hade varit helt skit. Hem till Frölunda, är han? Ja, men Frölunda är ju liksom, även om han är smålänning, är ju Frölunda liksom hans klubb hemma i Sverige. Aha. Ja. Han gjorde 100 poäng nu, Erik Karlsson. Ja, jag såg det. Som första back på typ över 20 år. Ja, det var ju jävligt stort. Ja. Fick ju flika in det också. Ja. Men nu Niklas, kul att ha dig med här och prata lite hockey. Vi ska återvända till fotbollen. Ja, gör det så inte alla tittare zoomar ut. Du ska få fortsätta med hockeyn. Det börjar sända nu 8 då. Amen. Det blir gästtätt och förhoppningsvis ganska härligt. Så de som har minsta intresse för hockey får gärna kika in vad vi gör efter att de har kollat klart på er. Då. Ja, underbart. Ja, tack för att stort jag fick tack. Hoppa in här. Ja. Ja, ha det gött. Hej. Ja. Men nu du nu ska vi snacka skit om hockeyn här. Jag tycker jag gillar hockey. Alltså som jag TV-sport tycker jag. Du tycker inte att det är en TV-sport? Jo, jag tycker inte. Ja, du tycker det. Mm. Tycker, ja. På vilket sätt tycker du att det är en TV-sport? Jag vet inte. Jag tycker rent alltså produktionsmässigt så är det ju trevligt. Tycker de gör bra sändningar och sport. Skrattar han där borta. Och så tycker jag sporten är rolig. Och så men det går fort. Händer och så mycket. Tycker jag om godisart. Och tycker jag om snacks. Och det går fort. Och sen men jag tycker det är roligt. Jag känner att jag är mer och mer nyfiken på spelet hockey. Handboll då, vad känner du för handboll? Ja, överskattat. Gillar du handboll? Ja, men jag kommer ju från Ystad. Ja. Jag är väldigt svag för handboll faktiskt. Men det är väl så här, som de flesta, att man kollar när det brinner till lite på landslaget. Jag följer inte någon klubblag handboll. Nej, och Fabian hatar det. Nej, det gör jag verkligen inte. Men handboll, då är det ju så här, du kollar ju när det är stora mästerskap. Du kollar när det är stora mästerskap. Men jag tittar inte på handbollsligan. Nej. Vad heter den? Precis det jag sa. Jag vet inte vad den heter. Var det det du sa? Ja, ungefär 20 sekunder. Nej, jag vet faktiskt inte vad den heter, det är helt sjukt. Vad heter den? Handbollsligan? Elitserien, kanske. Ja. Det borde man kanske veta. Jag vet, och att jag precis skröt om att jag kom från en handbollsstad. Alltså jag har kollat på så mycket handboll i mitt liv. Ja. Men tycker du att det är kul? Eller gillar du handboll då? Ja, jag tycker det är kul att kolla på. Det går så fort, mycket mål och det är nästan alltid spännande i slutet. Ja. Jag gillar handboll. Ja. Det blir ju lite så här på gott och ont, för när det är så där mycket mål, lite så i hockeyn också, så blir det som att ett mål
betyder ju inte heller lika mycket då. Så det blir lite inflation i målgörande. Ja. Men i fotboll, så om du gör ett mål, det kan räcka till 3 poäng. Det är därför fotboll är bäst. Och då sitter man bara och väntar på den där, det där euforiska ögonblicket. För innan halvlek är det bara så här, ja, in med bollarna nu. Vi kommer komma upp till typ 43. Ja, precis. Det är väl samma med basket. Jag har aldrig kollat en basketmatch heller. Då är vi på ganska rejäla siffror. Ja, säkert. 105 kanske. Ja. Vi ska se, jag vet inte om vi har med oss. Vi ska försöka, vi har ju inte riktigt presenterat schemat för dagen då, men vi har många trevliga gäster. Vi ska prata med Kent Karlsson alldeles strax, som ju har spelat fotboll under 70-talet och bra fotbollsspelare. Back in the day, spelat i Åtvidaberg och även i landslaget. Åtvidabergs för storhetstid. Precis, och spelade fotbolls-VM 74 och 78 till exempel. Vi får se om vi får tag på honom, och sen så ska vi såklart prata lite, lite speltips. Och sen så har vi även Niklas Söderberg med oss senare vid 8. Som spelar för Öster, och de har ju rivstartat i Superettan. Och sen så kommer vi även att prata med Ronald Åhman. Det blir lite mer sen när Fabbe tipsar. Ja. Jag kan inte säga riktigt vad det handlar om. Nej, det är en fingervisning. Han har skrivit kanske en väldigt fin bok då, Ronald. Ja, men det kanske vi inte ska gå in på. Nej. Du, vi, men jag säger inte vilken. Nej, jag, nej. Bara, det var bara en bok. Det kan vara om vad som. Du har boken här. Ja, precis. Men du får inte avslöja vad det är för bok. Nej. Ronald har även också han spelat fotbolls-VM. Så det är ju en också spelat för Djurgården. Ja. Och du har spelat i Australien. Ja, exakt. Så du är fotbollsprofiltätt idag. Så är det. Men medan vi väntar på Kent, så kan vi väl fortsätta prata lite om den fotboll som har spelats. Och igår så var det ju även match på Old Trafford då, i Europa League. Och där ställdes Manchester United mot Sevilla. Mm. Hur mycket brinner du för Europa League, Camilla? Nej, väldigt lite. Väldigt lite. Ja. Och väldigt lite för United också. Ja. Det är min snarkklubb. Vilket är ditt lag? Chelsea. Chelsea? Oh. Okay. Mm. Varför? Vet inte. Nej. Du vet så här, jag var liten, har spelat fotboll, tyckte om fotboll. Och sen så, alltså, det jag kommer ihåg är att jag tyckte om Torres väldigt mycket. Ja. Och att det kan vara det. Jag vet inte. Men nej, det har alltid varit Chelsea. Ja. Han var sämst i Chelsea. Ja. men tack för feedback. Men det köper jag. Jag älskar också Torres. Mm. Men han var så, men han var dålig i Chelsea. Ja. Alltså, ja. Jag skulle också säga att det är ju inte ett lag, jag brinner ju mer för allsvenskan än vad jag sa. Men Chelsea, ja, absolut. Har du också känt att det med åren bara sipprat bort? Ja. Att jag är mer allsvenska? Ja, ja, exakt så är det. Varför är det så? Jag tycker alla är så. Är det för att vi tycker att det är mindre coolt med, alltså att man var typ, när man var yngre så var det så här, Real, Barca, ohäftigt. Jag tror att det kan ligga någonting i det, ja. Och att man tappar, då brydde man sig inte om att det inte fanns någon liksom närhet till föreningen, utan då var det för att det var häftigt lite mer, som du är inne på. Och för ens egen del så var det också då man levde för fotbollen, i och med att man spelade och hoppades att man en dag själv skulle vara där. Sen började man inse att det kommer inte hända. Nej. Och då kan man mera support till local team. Ja, verkligen. Har du blivit av, vilket är ditt lag? Jag har ju inte, det är, jag gör utomlands? Ja, Arsenal höll jag på. Men nu är det ju, nu håller jag inte alls på dem. Vilken är er, måste bara fråga, er liksom tröja som ni hade, som ni kommer ihåg var liksom de fotbollströja? Mm. Som ni ville ha liksom så här på. Det känns som att alla har haft en sån. Figo i Real Madrid hade jag. Okay. Jag hade faktiskt en speciell, det var inte, det är ingen superstory, men när jag var i Frankrike 2002, då var ju Senegal ruska under fotbolls-VM. Och det här var nog innan de slog ut Sverige. För jag tyckte de var så coola och de spelade så här härlig fotboll. Och jag tyckte att El Hadji Diouf var ball. Så då var vi på en marknad där de hade en El Hadji Diouf-tröja, Senegal-tröja. Och jag sa till pappa att den här måste, kan inte jag snälla få den här tröjan. Liksom. Och han av någon anledning var så, jag vet om han var stressad, vi var tvungna att gå någonstans. Bara, men vi, inte nu, den här marknaden är tillbaka om en vecka. För det var väl där några veckor liksom. Bara, då löser vi den. Och då kommer ju marknaden nästa vecka och den finns ju såklart inte kvar. Och jag var ju knäckt i liksom veckor. Ja. Jag hade drömt, hela den där veckan hade jag bara gått och tänkt på den här El Hadji Diouf-tröjan i Senegal. Så det var väl den jag ville ha. Men fick du aldrig den? Nej. Åh, du måste få det någon gång. Ja, faktiskt. Från den marknaden. Ja, precis. Hur ska vi kunna hitta en liten by som heter Lagarde-Frenet? Det låter som
många där man kan köpa, många ställen man kan köpa fotbollströjor. Ja, ja, jo. Men ja, vi vilken är din då? Jag kommer ihåg att den första som kom upp är att jag fick av en väldigt söt kille som heter Kevin. Aha. Fick jag en Beckham tröja. Alltså den gamla som hade så här blixtlås liksom och krage. Okej. Okay. United va? Ja, United ja. Den fick jag, den hade jag väldigt mycket. Okej. Okay. När var det här då? Hur gammal var du då när du fick den? Kanske gick jag femman, sexan eller någonting. Men och det var innan du började hålla på Chelsea då? Eller? Ja, det var det. Då var jag mer typ såhär, ja vad söta killar, tycker jag om. men annars, nej, haft mycket mina egna. Men har du lag i Sverige? Alltså, som jag håller på? Ja, Malmö. Malmö. Mm. Ja, men det är klart man håller på att vinna. Är det det som är anledningen? Eller? Nej, men det är Malmö, det är Malmö. Det har alltid varit så, alla, man har åkt in och kollat jättemycket matcher. Malmö, Malmö. Mm. Det kommer alltid vara. Men jag har ett Stockholmslag också. Okej. Okay. Alltså för att man, det är kul att hålla på något i Stockholm. Ja, och det är? AIK. Fint. Mm. Jag hade nästan... Det var bara för Dobbs skull. Det var därför Camilla hamnade här. Är det många AIK, som håller? Ja, alla. Dobb har ju, Dobb har ju lyckats hämta hem någon från AIK-rykter åt andra som är här för att de är AIK. Vi det är för Fabbe inkvoterad då. Mm. Inkvoterad djurgårdare. Mm. Men är det någon mer som håller på Malmö? För annars är vi två unika då. Nej, det är bara du och jag som är unika. Mm. Nej, vi har väl ändå lite större spridning. Jag kan inte riktigt säga vem. Men outa. Ja, precis. All right. Nu så... Vi började på Manchester United Sevilla, vi ska fortsätta där. Men nu har vi med oss vår gäst. Vår första gäst för dagen. Och innan vi presenterar honom då så är det ju så att vi har ett moment här på fredagarna. Som vi kallar för On This Day. Mm. Och idag så är det många vägar fram till On This Day. Mm. Så, att, så här är det då att strax före midnatt den 14 april för 111 år sedan kolliderade Titanic med ett isberg på sin tur mellan Southampton och New York och sjönk i Atlanten. I fotbollsvärlden finns det då flera liknelser av klubbar som sjunkit genom seriesystemen. Mm. Jag gillar det här. Däribland Åtvidaberg. Och vi ska ju minnas en finare tid då i Åtvids historia. För att med oss då i fotbollsmorgon idag så har vi med oss guldkaptenen från 70-talet, Kent Karlsson. God morgon Kent och varmt välkommen till fotbollsmorgon. Tackar, tackar. Hur mår du? Jo, tack. Jag mår bra. Härligt. Jag tänker att vi ska börja direkt och kliva in i din storhetstid i Åtvidaberg. Du lämnade Eskilstuna för Åtvid 67 och sen var du lagkapten i ett lag då mellan 70 och 73 som vann 2 SM-guld och 2 cupguld. Hur minns du, Kent, tillbaka på den här storhetstiden? Ja, det är klart man minns. Jag hör dubbelt här. Mm. Du hör lite dubbelt. Lite kärl på ljudet. Aj, aj, aj. Ja. Och vi hör lite. Mm. Ja, precis. Vad sa du? Ja, det kanske går ändå. Ska vi testa? Den som är väldigt tid naturligtvis. Det var en otrolig era. Och vi plockade ihop kanonlag. Får man börja kan man säga mitt på 60-talet. Martin Olsson, Pina Wallinder, lite markerade spelare fylldes det på hela tiden 60-tal även in början. Och det var väl den stora precis. Vi har lite problem med ljudet Kent, så vi har lite svårt att höra det, Kent. Vi har lite problem med ljudet. Så jag kanske kopplar ner. Jag tänker om du har kanske några hörlurar där hemma som du skulle kunna testa att koppla in. Annars så testar vi att vi kan testa och ringa upp alldeles strax igen annars. För att vi har lite, tyvärr lite svårt att höra ordentligt. Så du får ha kontakt med Otto här på vår redaktion så ska vi se om vi kan lösa det. Så fortsätter vi här så länge. Mm. Ja, men vi ser om vi kan vi får se om vi kan få Kents teknik att fungera och jag ser att Otto försöker prata ihop sig med Kent om vi kan lösa det. Mm. Ja, det ser vi.
det där har skett förr ibland när vi har folk på länk. Det blir som att när ljudet kommer tillbaka så stryps det också när Kent pratar. Och då hör inte vi heller vad Kent säger. Precis. Då blir det klurigt. Men då kan vi väl fortsätta då, än så länge. Får vi se återigen, som sagt, om det funkar om en stund. Men med Manchester United mot Sevilla, som jag tänkte att vi var på. Hur mycket hann du ta del av den fighten, Fabbe? Jag hade träning, så jag hann inte se. Så, men jag såg slutresultatet, såg lite highlights. Och jag tycker, jag vet inte, United känns inte riktigt, det sprakar inte om dem just nu. Nej, alltså jag ska säga så här, de var bra. De var väldigt bra i 70 minuter. Och sen så kommer två väldigt oväntade mål, som är två självmål. Nej. Det första är ju egentligen Malasia då, vänsterbacken, som inte gör det så jättebra. Han får väl ta på sig för att han släpper förbi bollen, och så kommer en motståndarspelare där bakom. Men andra målet är väldigt oturligt. Då är det Enesiri som nickar på Maguire, som blir träffad i huvudet och den studsar in. Och jag förstår att du skrattar, för det är ju så, Maguire lyckas ju på något sätt alltid hitta in i ett centrum som inte är så fördelaktigt för honom själv. Och den här gången är ju han, det är bara otur. Alltså han blir ju träffad av det, så den kan inte göra någonting. Ja, men det är typ så att det är han. Det är ju typ så att det är Maguire. För han byts ju dessutom in i halvtid. När Varane då går ut skadad. Så att det var trist för Uniteds del. Och dessutom så får mittbackskollegan då Lisandro Martinez kliva av, eller bäras av planen skadad. Det hugger till typ hans hälsenan eller vad, på ett sätt som ser verkligen precis den reaktionen hade man när man såg det. Så att tufft för United, men 2-2 har de med sig ner till Sevilla, Fabbe. Ja, det känns ju överkomligt även fast det blir tufft. Sevilla är ju experter på den här turneringen. De har ju vunnit så många gånger. Men med United, jag menar att de inte sprakar. Det har ju varit en period, en spelmässig period som inte har varit så här jättebra. Nej. Under ett tag nu. Jag vet faktiskt inte. Du vet ju det bättre än mig, men... Så, spel, de har vunnit matcher fortfarande. Men det är väl så under Ten Hag generellt. De... Kanske var nu i språk istället? Nej, alltså spelmässigt, ja, de gör en bra match mot Sevilla. Återigen, i alla fall första 70 minuterna. Sen så är det... Jag vill ändå landa till lite. De har ett stolpskott också. Anthony skjuter stolpen och lite oflut. Men annars så tycker jag att de har spelat tryggt och säkert. Men inte riktigt... Det är ju inte den här att de gör 4-5 mål på match som typ Manchester City kan göra. Eller som Liverpool kan hitta in i också i sekvenser. Det har ju de inte riktigt nått upp till under den här än så länge. Även om de vinner fotbollsmatchen. Så är det. Han har ju stabiliserat det där på ett bra sätt. Det blir intressant när de får ett fönster i sommar och kunna värva lite bättre spelare. Spelare som är liksom passade till hans spelsätt. Och därefter ta fart. För jag tycker ändå att de har gjort en... Eller han har gjort en fin första säsong i Manchester United. Vi får det här från kontrollrummet att vi får hoppa över Kent idag. För på grund av tekniken så får vi hoppas att vi kanske kan ringa upp honom eventuellt nästa fredag igen eller nästa vecka. För att det hade varit kul att prata lite om hans landslagsår också när han spelade VM 74 och 78. För vi kommer komma in på det lite senare också igen. Så det hade blivit nästan som en... Efter krok. Exakt, det blir nästan som en liten röd tråd i dagens program. Och lite om... Åtvidaberg, hur han följer Åtvidaberg idag. Ja, självklart. Åtvidsfokuset. Vad tyckte ni om Titanic-kopplingen? Jättebra. Otroligt, jag läste den igår och skrattade till. Det är ju så man får jobba med krokar ibland. Ja. Nej, men toppen, jättebra. Det är det som jag gillar med just On This Day-segmentet. Fredagarna, att man vet fan aldrig var det börjar någonstans. Nej. Och var det slutar någonstans. Ja, men mycket som man jobbar med radio och så här, daglig live-radio också. Men så här, nu måste vi komma på en krok för vi vill prata om detta. Ja. Så man bara trollar lite. Just det. Såg du när Fabbe gräddade våfflor i studion? Ja, det såg jag. Och blev sur över att jag inte var här. Ja, men där står. Ja, jag vill jättegärna vara med. Då lovar jag att du är inbjuden. Ja, tack, för att det såg förträffligt ut. Ja, de var bra. Axel gav dem dock 3+. Nej. Av 5. Men Björn som jobbar, han gav dem 5 av 5. Ja, men Björn är en snällis. Ja. Jag menar inte att han var snäll, bara snäll. För att du hade ju också ett riktigt offer igen. Ja, verkligen. Alltså, du var ju old school lite. Ja. Fantastiskt offer igen. Ja, jag var väldigt arg på mig efter sändningen. Det förstår jag. För att jag tyckte att jag hade varit... Pärlor och svin. Ja, men jag tror inte att du var så ärlig.
Jag tror att du ville tona ner. Jag tror att du gillade dem mer än vad du gjorde. Nej, alltså, det är bara att jag äter väldigt sällan våfflor. Så jag tyckte det smakade som en våffla. För mig var det, jag kände, om jag ska ge en 5+, måste jag känna att wow, det här är den bästa våfflan jag ätit. Men vad skulle det vara då? Alltså typ så här. Jag vet inte. Någonting som jag kände så här, det här. Jag förstår dig nu. Alltså för det där håller inte det argumentet. Nej, om du inte, äter våfflor ofta, då skulle ju det där vara det bästa du ätit. Alltså det är ju, om jag äter våfflor ofta, då är det så här, det var en trea. Du argumenterar för mig, du är bra. Du vet exakt hur, det var det jag ville få fram. Men jag du var för är inte lika artikulerad som dig. Ja, det var hur bra som helst, Fabbe, 5+. Men nu behöver du inte säga det. Exakt. Det är som när man bråkar med en kille, bara, men nu, liksom, nej men nu spelar det ingen roll. Ja, går in i offerrollen direkt. Men ja, vi ska gå vidare i fotbollsmorgon och nu ska vi prata lite speltips. Fredag, då är ju inte myggan i studion, men vi ska leverera lite spelförslag ändå. Mm. Och det är jag som har fått ta fram ett litet speltips den här gången då. Jag har ju faktiskt satt några tripplar i rad. Så jag har gått starkt här. Den här gången måste jag erkänna att jag tyckte det var svårt att hitta några som jag verkligen brann för här. Men det här är ett trippel som jag hittade som jag ändå tror på. Och då börjar vi med Manchester City mot Leicester. Där det ska bli över 3,5 mål i matchen. 1,89 oddsmässigt där. Och det är ju för att Manchester City är så otroligt bra just nu. Och Leicester är så otroligt dålig just nu. Mm. Jag tror inte att Leicester nödvändigtvis gör något av de här målen. Men City gör 4, 5, 6, 7 mål. Ja, just nu är de så otroligt bra. Mm. Så jag tror att det kommer en överkörning där. Ja. Mm. Bra, ja, bra odds också, tycker jag ändå. För det spelet. Det är väl Champions League-matchen som ligger där. Och... Ja, men jag tror... Blir de nästa vecka? Ja, de blir det ju alltså. Jag tror att de spelar på tisdag. Så det är inte något uppehåll en vecka? Det är nästa, det är pang på. Ja. Ja, det är väl lite det som... Ja, ju... men jag tror ändå att de kommer att lösa det där väldigt bekvämt ändå. Och jag tror att de dessutom kommer att spela med dem med bästa laget. Ja. Ja, men annars har de ju 18 spelare som kan liksom rotera. Även det sämsta laget är ett väldigt bra lag. Det kan man säga. Göra 4 mål på Leicester. Elfsborg BP över 3,5 mål. 2,29. Och här då. Mm-hmm. Så Elfsborg spelade senast matchen blev 0-0. Och BP stod upp bra mot Malmö. Men jag tror att Elfsborg kommer känna att nu är det dags för oss att klöpa på. För de hade tuff första match i Häcken. Och sen så var det ju återigen, var det Varberg nu senast när det blev 0-0. Mm. Varberg borta. Men nu så kom BP på besök och de kommer känna att vi måste, nu behöver vi ta vårt första trepoängare och kliva på rejält offensivt. Samtidigt som jag tror att BP kommer byta tillbaka ganska bra och kunna göra något mål dem också. Och därför tror jag att det kommer bli en målrik tillställning med två lag som trivs bra på konstgräs dessutom. Mm. Jag säger ingenting för att jag ska vara ärlig med att, ni vet att man har så här dyslexi, så har jag med odds, att jag fattar inte det. Okej, okay. Du behöver inte säga någonting. Nej, men, jag bara sitter och säger. Det där innebär ju egentligen helt enkelt att jag tänker att det ska bli över 3,5 mål i matchen. Ja. Så 2-2 är perfekt, då klarar den sig. Mm. Och oddset just på den är då 2,29. Vad tror du om, om min analys av den här matchen? Jättebra. Nej, men den är bra. Alltså, jag håller med dig. Du kan ju allsvenskan bäst av oss alla. Så jag tänker om... Nej, det vet jag inte hur jag gör. Men jag tycker att du är... Min känsla är detsamma som din. Okej. Det gläder mig i alla fall. Ja. Mm. Tack. Vad ska jag säga? Jag håller med. Ska jag återberätta det du har sagt? Nej. En jättebra analys, tycker jag. Tack. Nej, jag tänkte att du kanske hade någonting att tillägga med det. Bra, okej. Då täckte vi det mesta där. Sen har vi sista matchen då. Chelsea-Brighton. Och då ska båda lagen göra mål, tänker jag här. Mm. 1,68. Och hela trippen landar på, står där bakom kameran, 7,27. Och det jag tänker här är att Chelsea har ju inte sett jätteroligt ut än så länge under Lampard heller. Nej. Det har varit 1-0 förlust mot Wolves och sen så förlorar de mot Real Madrid då. Mm. Men Brighton är ett offensivt lag. De kommer göra mål. Det är övertygad om. Ja. Och Chelsea, de har ju så bra startlag och bra fotbollsspelare i grunden. Och när Brighton kliver på, tänker jag, så kommer det finnas lite mer ytor
än vad det har gjort för Chelsea mot till exempel Wolverhampton eller mot Real Madrid, där det ändå fanns lite ytor de skulle kunna gjort mål mot Real också. Så jag tror faktiskt att de kommer spräcka Brightons nolla här, men jag tror att Brighton kommer svara och göra mål dem med. Mm. Ja. Båda lagen mål. Ja, jag reagerar lite på den här. Mm. Alltså, jag känner att 1,68 kanske inte låter jättemycket. Nej, men... Men just med Chelseas form och det kan bli 1-0 det här, känner jag. Mm. Till Brighton? Ja, eller 2-0. Eller, alltså, jag behöver inte nödvändigtvis att båda lagen gör mål. Nej. Jag bara reagerar när jag såg oddsen. Att ja. Jag kände att du ändå lockas in i den. Mm. Att båda lagen gör mål. Mm. Ja, nej, men jag tror på den. Och det var därför jag ville ta med den bara, helt enkelt. Mm. tror du att Chelsea kan lösa en seger mot Brighton? Nej. Det tror jag inte. Nej, okay. Tror du att de kan göra mål mot Brighton? Nej, det tror jag inte heller. Jag tror att de blir defensiva av. Mm, ja. Okej, okay. Men då får jag stå ensam i det sista i alla fall. Ja. Ja. Men... Kul för dig om du prove us wrong. Ja, precis. Så fort Chelsea gör mål så ska jag skriva till båda. Jättebra. Sen om det händer om 4 omgångar. Det är också sannolikt. Mm. Men okej, okay, men av 2 av 3... Ja. På min trippel kan jag i alla fall köpa. Ja, 100%. Jag säger inte att den sista inte kommer stämma, men... Ah, vad är det du sa? Ja, nej, men det var oddsvärt. Ja, exakt. Mm. Är det så du står vid sidlinjen? Det är en klassiker. Ja. Fattar direkt. Det reagerade på när Manchester City gjorde 3-0. Och de filmade Tuchel på Bayern Münchens bänk. Mm-hmm. Och då börjar ju Tuchel direkt till sin assisterande. Sätta sig så här och skriva ner anteckningar. Mm. Då känner man, det där är bara... För att han vet att kameran kommer ligga på honom nu. Och då är det som att så här... Vi såg precis vad som hände. Ja. Vi har en plan, vi har en motattack. Alltså direkt. Mm. Medan han egentligen bara skulle vilja stå och bara... Vad fan. Man ser så tydligt att han bara... Ja, han kontrar ju bara. Skriver svärord. Det har jag också tänkt på. Det kanske inte är någon ny iakttagelse. Men att tränare ofta dricker vatten efter mål. Mm. Att de går och hämtar en vattenflaska. Och... Mm. Jag tror att det är återigen för att de vet att nu kommer kameran ligga på dem. Så då vill man inte bara stå där. Ah, fan vad intressant. För att jag kan ändå känna att jag har varit lite tränare. Och om man blir glad att man måste lugna sig. Och då tar man en klunk vatten. Ja, kanske det är så här, snarare. Det tog väldigt mycket det här. Ja. Men det är kanske för att man... Det kan ju i och för sig vara det också. Det känns som att man renar. Att man liksom tar en klunk och så är det så här. Samlar sig, nu fortsätter vi. Ja. Så känns det. Ja. Men samtidigt kan man förstå de tränarna på den nivån. För de vet ju att kameran ligger på dem hela tiden. Ja, de, så fort det blir ett mål, även om de släpper in ett eller gör ett, så kommer de bli filmade. Ja. Och då gäller det nästan att ha rätt reaktion. För det är den som supporterna också går på. Ja. Om man väljer att köra en Mourinho kan göra lite vad som helst. Men om man sitter med stoneface, då kommer det att skicka någon form av signal. Mm. Springer man in på planen och firar så kommer det göra någonting. Mm. Så man är nyfiken på De är lätt utelämnade också när det går tungt. Mm. Alltså när det bara inzoomade. Och... Jag saknar att se någon som står och gråter. Ah, det hade varit så härligt att vara så här. Åh, vad jobbigt det här är. Ja. Scaloni var ju väldigt känslosam där när de var med VM-guld. Så det kan man ju förstå. Mm. Men han börjar ju med att försöka hålla någon form av mask typ. Mm. Och sen bara raserar allt och han brister ihop. Aymar då? Assisterande. Första målet de är i turneringen. Tappar det totalt. Just det. Inte ens första mål i hela VM. Mm. Messi. Och då han blir knäckt av att de gör mål bara. Då sa vi Scaloni efteråt att nu får du skärpa till dig. Vi har gjort ett mål. Ja. Torska mot Saudi. Aymar. Helt knäckt. På positivt sätt. Ja, men här har vi min trippel i alla fall. Ni som tror på mig, till skillnad från Camilla och Fabbe, ni kan gå in och rygga. Och gå in på dob.one/oddset eller använd QR-koden för att hitta till min trippel. Och Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Man måste vara 18 år för att vara med och spela. Och har man problem med spel, då finns stödlinjen.se. Nu tar vi en kort paus. Mm. Och sen, när vi är tillbaka, då ska vi prata med Niklas Söderberg i Öster. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia.
välkomna till världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Idag en känslig fråga. Italienska ligan går en tredjedel av alla skott på mål i mål. Men vad finns i lådan? Bredd en tredjedels meter. Thomas. Gräsplätt från Parma vid Curva Nord. Thomas Brolin, det är helt rätt. För den som vet mest vinner mest. Nej, men det fanns ju inte mycket att se från Gnagets håll. Så att det är Norrköping som man inte trodde mycket av i början av säsongen heller. Att, ja, men, vem? Det är ett bångesmöte från båda någonstans. Mm. Ja, men det här slutar väl 1-1 eller 0-0. Ingen är nöjda och båda står någonstans. Så att, vad fan ska hända? Men det kändes som att allting funkade för Peking istället. Och sen då helt raka motsatsen. Mm. Så det är ingenting som jag kände igen riktigt i AIK-spel heller. Så, men vart är ledarna? Vart är spelarna? Var någonting som visar någonting? Sparka ner någon? Eller, gör någonting. Bara tända till. Så här, fan, nu har vi 30 000 pers här. Får vi igång dem? Nej, men då kanske vi får igång oss också. Men det var inget sånt publikteori för sådana små saker heller. Nej, och vi har ju suttit i den här situationen förut. Jag menar, det är inte första gången AIK förlorar en premiär. Det ser piss ut. Det har ju hänt. Alltså, det är mer och i hand, alltså, där kan man torska. Det är en nykomling upp. Det är en sån tung gräsmatch. Så det är en sån match som är svår att vinna. Så, ja, det var den. Nu går vi in till den riktiga premiär. Och sen kommer man hem och sen är man AIK. Man är tunga, man är lite fula och jävliga. Och sen tar man 1-0 och bara stänger ner skiten. Mm. Och sen återigen scenariot som det ser ut med den matchen som kommer på söndag. Där har vi också hamnat förut. Piss, premiär. Man grisar till sig en 1-0 i omgång 2 och sen går man in och sen vinner ett derby. Det har också hänt hur många gånger som helst. Men ja, det här. Jag försöker hitta en halvlek som är så dålig av AIK som jag har sett. Och jag vet inte, jag landar typ i 2010, det året senast jag såg AIK var så här jävla klappkassa alltså. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Ja, då är vi tillbaka i fotbollsmorgon denna fredag. Jag heter Axel Inslander och jag har Fabian Ahlström bredvid mig och Camilla Fogelborg. Ja. Och vi har haft en trivsam första timme. Det har vi. Mycket känslor. Mycket känslor. Vi fick inte med oss Kent tyvärr, men det ska vi försöka få någon annan gång. Men vi har pratat om mycket annat ändå och nu är vi framme i den punkt i programmet då vi ska prata med Östers anfallare Niklas Söderberg. Varmt välkommen till fotbollsmorgon. Ser inte alls morgontrött ut. Har vi teknikstudiet som hittar in igen? Kanske? Nej, fredagsgrejer. Nu hör vi honom. Vi hör ju Niklas i alla fall. Niklas, du hör oss inte. Nej. Det gör han inte. Ja, det håller vi bakom spakarna. Han brukar inte sitta där, så man märker ju att det nej. Man märker att det skiter sig omgående. Men Öster med en bra start i alla fall, Fabbe. Ja, bara skit om får man inte höra oss. Okay. Men nu. God morgon. Ja, nu såg jag att han sa god morgon. Jag sa precis till Fabbe, Niklas, att Öster med en bra start i Superettan. Ja, två matcher in, de första två vinsterna. Ja. Vi återkommer lite mer till Öster, men till att börja med då. Du har spelat tillsammans med Fabbe. Det har jag. Men han blev fimpad för han var inte tillräckligt bra. Lite så. men vi spelade väl tillsammans 2017, eller var det 2018? 17. IFK Stocksund. Exakt, det är division 3. Men sen blev Niklas skickad. Ja, lite så. Man har tagit den långa vägen. Men 2017 spelade jag med Fabbe i Stocksund när vi vann division 3. Okej. Men vad berätta mer om det här då, när du blev skickad? Vad innebär det? Hur har din fotbollskarriär sett ut sedan dess? Nej, det blev man inte. Det var lite hårt kanske. Ja, det var väl lite så. Nej, sen dess har man väl gnuggat genom fina seriesystemet från division 3, division 2, 2 år i division 1, 2 år senast i Brage i Superettan och nu här i Öster.
Lång väg. Ja. Nästa år i Allsvenskan. Nästa år förhoppningsvis i Allsvenskan. Klippa den här jävla serien. Det är faktiskt en imponerande resa. Ja, ja. Otrolig. Ja. Hur var Niklas spela med det? Han är ju väldigt slö på planen. På både gott och ont. Det är, vi brukar ju spela fotboll på vintrarna. Och Niklas är ju... Han har ju vilopuls i avslutslägen. Och alltså han blir inte stressad när han kommer till ett friläge. Då kan han ju liksom lobba eller chippa och sådär. Och när han missar och när det inte går hans väg, då blir man frustrerad. Men när han lyckas så är han ju en fantastisk fotbollsspelare. Mm. Bra på små ytor. Mm. Tycker du att det är en träffsäker beskrivning, Niklas? Alltså det här med slö, det vet jag inte om jag kan hålla med om. Inte slö men, kanske. Men approachen har jag hört fler gånger. Mm. Vad menar du med jag har ju en... Nej, men jag menar med att väldigt lugn. Ja, men det är en jävla skillnad på slö och lugn, ja, skulle men, jag säga. Slö låter ju som att Niklas är ett lat fotbollsspelare. Nu ska jag inte jämföra de två som spelar, men om man tar typ Özil. Visst, skulle säga Özil. Ja, när han är som bäst, då ser han så otroligt lugn ut. Och det är på ett sånt fint sätt. Mm. Men han är dålig, då är ni på... Det är på ett liknande sätt. Då ser det nonchalant ut. Mm. Och lite så är det med Niklas. Men Niklas springer mycket, det gör han. Men... Du är duktig, Niklas. Det är det för att säga. Tack. Nej, det är ändå en start. Jag skulle bara säga, spela start på intervjun. Att du sågar nonchalant och slö. Men jag tänkte väl när jag hoppade in i samtalet. Fan, det var fan det kommer säga. Det kändes som att det skulle komma något sånt. Men jag tror fortfarande Niklas gör 10-15 mål i Superettan. För att han är så pass bra. Ja. Och jag gillar den spelstilen. Mm. Och jag gillar men, Niklas. Har inte du samma stil då? Kanske. Mm. Men mer om dig, Niklas. Har du utvecklats mycket de här senaste åren då? Har du ändå tagit dig från Division 3 upp till Superettan? Eller handlar det mer om att du har hittat rätt i dina nya olika klubbadresser? Nej, jag tror att man... Jag tror man utvecklas utan att man riktigt tänker på det. För när jag spelade med Fabbe i Division 3 så kände man ju att typ Division 1 och Superettan var jättehögt upp. Att det var jättelångt bort. Men sen när åren går så utvecklas man. Och nu när jag varit i Superettan i 2 år känner inte jag att Superettan är någon otrolig serie med alltså, spelare som är alldeles för bra. Liksom. Så att jag tror man utvecklas utan att riktigt tänka på det, utan att märka det också. För att nu känner jag liksom att, inte att jag är bekväm med Superettan, men att jag har varit där i 2 år, att jag klarar av den nivån. Och för 3 år sedan hade jag aldrig egentligen kunnat tro att jag skulle klara det. Liksom. Så man gör nog det successivt utan att man riktigt märker det. Mm. Hur är det att ha flyttat till Växjö nu och kontra din förra stad Borlänge? Ja, det får man väl se som ett steg upp. Borlänge är väl inte den mest attraktiva staden, får jag väl ändå säga. Jag saknar inte Borlänge, det kan jag säga. Nej. Men hittills har det faktiskt varit ganska grått. Även en dag, jag vet inte om ni ser så mycket. Mm. Men hittills har det varit hyfsat grått här i Växjö också. Men staden, det finns ju betydligt fler med restauranger och fik och grejer att göra här nu än i Borlänge. Så bara positivt på den fronten. Mm. Känner du Oliver Jernberg? Nej. Han sitter här från Borlänge. Alltså, ja. Det var redaktör. Delar han samma bild eller? Nej, han skakar på huvudet. Nej, han ger tummen upp. Men jag har en fråga. Hur är skillnaden då? För Brage ändå var ju ett topplag när du spelade där. Och nu har du bytt ett annat förmodat topplag, Öster. Om du beskriver skillnaderna mellan lagen. Och vilket tycker du är bäst om du jämför förra upplagan av Brage. Alltså förra året kontra nu med Öster. Skillnaden skulle jag nog säga är, det är mycket tydligare här att Öster är en klubb som är på gång uppåt och redo, eller måste säga, att ta steget, satsar för att ta det och det känns
i allt runt omkring att det är en mer toppklubb. Brage var vi toppklubb förra året. Just det. Och jag vet inte. Det var väl kanske mer för att vi hade ett bra lag och vi fick ett bra flyt och allt sånt. Och ska också säga att Superettan, som ni säkert vet, det känns som vad fan som helst händer. Och man kan... Första året med Brage så var vi i botten och krigade hela året. Och andra mitt andra år där så var vi i toppen och krigade. Och så är det lite med Superettan, men sen finns det de klubbar som jag tror och hoppas Öster är. Och kanske Helsingborg eller liksom de större lagen ska vara med och slåss där uppe. Och Öster känns mer färdiga där liksom, ekonomiskt och liksom arenamässigt och ledningen och folk runt omkring och jag vet inte. Det är bara en större klubb och en större känsla. Mm. Jag tycker du säger ändå någonting alltså, utifrån att en spelare som går från Brage som var i topplag i Superettan går då till en annan klubb i Superettan, att det säger ändå att Brage är, eller Öster är liksom en stor klubb i Superettan och kanske redo att ta det steget. Men när jag tittar på era matcher så tycker jag att man kan se att ni känns som att ni är ett lag med en väldigt hög lägsta nivå. Att ni jobbar hårt för varandra, ni är väldigt stabila. Jag tycker liksom genrepet mot, eller om det var genrepet, men träningsmatchen mot Kalmar innan seriestart, Helsingborg-matchen nu senast, att ni är ett lag som, ni klappar liksom inte ihop utan ni håller en jämn nivå genom hela matchen, vilket ofta är ett liksom vägvinnande koncept. Jo, men det tror jag. Alltså, jag håller med om det här med lägsta nivå. För det känns som att vi har... Dels har vi en bra trupp. Eller en bra elva. Och en bred trupp där många konkurrerar. Och det tror jag är jävligt viktigt. Och sen tror jag vi spelar ganska... Eller jag tror vår coach är väldigt liksom inriktad på att... Ja, men det ska vara stabilt och det ska vara liksom ett kollektiv. Och jag tror inte vi spelar alldeles för riskfyllt. Där nej, vi liksom nej, exakt. Klappa ihop. Där det är, ta det säkra för det osäkra. Liksom. Och då tror jag det kommer se ut ganska mycket på det viset. Liksom. Tycker man vad man vill om det. Hur uttalar man hans namn? Tränaren. Jag tycker det är svårt. Jag säger bara coach. han kallar sig för Tofa. Ja. Hans förnamn har jag aldrig uttalat eller sagt. Men efternamnet då? Serjan. Jag har ingen aning. Om jag ska vara ärlig. Det är bra. det är coach i alla sammanhang. Men hur är han då som tränare? Ja, det är bra. Som jag sa, han kräver mycket liksom, ja, men hårt jobb och det ska vara liksom väldigt enkelt. Det ska inte vara, man ska inte behöva göra det svårt. Det ska vara liksom, det är tydliga mönster och det är tydligt liksom att allt vi gör är för att vinna. Det ska egentligen, det spelar ingen roll hur det ser ut så länge vi tar 3 poäng. Och ja, men han kräver mycket och han är otroligt liksom engagerad utanför själva verksamheten också, vad jag har hört. Och han, det är en riktig vinnare, skulle jag säga. Mm. Men för dig personligen då, Niklas, du gjorde mål här senast mot Trelleborg 5-2-segern. Känner du att du har fått en bra start här i din östertid? Ja, det skulle jag säga. Men försäsongen har väl gått... Ja, försäsong som man kanske inte bryr sig allt för mycket om, men... Det var inte så att man sprutade in baljer där. Så det var ett skönt mål att få göra. Eftersom jag inte gjort någonting än här i Öster. Men jag hoppas att det lossnar, eller vad man ska säga. Men att vi kan fortsätta framförallt vinna. För nu i början så gäller det bara att ta 3 poängare och vara med liksom så länge som möjligt så att man inte hamnar i någon panik så att ni, i höst. Framförallt för den här klubben som skriker efter att ta steget uppåt. Liksom. Mm. Det finns en annan klubb, Helsingborg, som kanske har lite mer krisstämpel redan nu. Kunde man känna av det när ni mötte dem, att det är stressat inom klubben, alltså planen och läktaren och... Nej, alltså jag kände ingenting sånt. Nej. Det var
snarare liksom att det var typ, jag vet inte exakt hur många det var, men runt 9000 på premiären. Och liksom, det var ju en jämn match som vi till slut vann då, men jag känner inte av något sånt. Jag har bara sett nu efterhand och liksom man vet ju också att de har uttalat att de ska uppåt. Och sen såg jag nu att de torskar mot, ja vilken det var. Så att inleda med två raka torskar är väl, ja. Det är inte optimalt. Det hade blivit här också. Nej, det är det inte. Ja, men Niklas, vi får önska dig stort lycka till då, helt enkelt. Ja, fortsättningen i den här säsongen. Hur går ni helgen? AFC, imorgon. Mm. Hoppas att, som du säger, att det har lossnat nu då. Ja. Ja, stort bra. Tack. Ha det fint, Niklas. Ha det, Niklas. Hej. Hör om det här något. Ja, hej på er. Det är ju Fabes catchphrase. Har nej, det visste jag inte. Jag trodde bara det var mellan dig och honom. Nej, vi... Fabes säger det till... Alla. Stort sett alla. Nej, inte alla, men många. Vem skulle du inte våga säga det till? Nej, Zlatan. Inte våg. Hör den det hade varit otroligt. Bara ett kort samtal, hör av dig om det är något. Bara senaste reaktion. Ah, okej. Okay. Ja, precis. Mm. Ja, men du säger det ju. Ja, ibland. Okay. Tar du någon? Vi går vidare. Som du... som, någon catchphrase? Ja. Jag säger ofta halloj när jag blir presenterad. Ja, tror jag. Det är väl... Det har väl blivit det då. Mm. Så jag kan väl fall vara halloj. Ja. Det är en mysig. Det är mysig. Jag har ingen. Nej, då kan vi jobba på det. Ja, kan vi jobba på. Eftersom det är morgon, du borde ha typ sån Veron i ottan. Gå! Ja. Morgon, fast din egen. Precis, man vill ju inte, för den känns ju för den väldigt klassisk jobb. Och ja. Sådär. Vi kanske ska, han kör ju det så långt som möjligt, du kanske borde köra det så kort. Ja, det är kul. Come on. Går. Ja. Det är ju ja. Mm. Känns som är bättre. Mm. Ja. Går. Mm. Jättebra. Det bästa som är en andning bara. Ja, come on. Mm. Som ja. Att man knappt hör det. Mm. Det är nästan lite lågt. Ja, ja. Mm. Mm. Det är bra. Vill du säga något? Nej. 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 Okej. Okay. Då går vi vidare till våran fototävling som ju vi fortsätter med, där man har chans att vinna en Samsung Galaxy S23 Ultra. Och reglerna så har väl de flesta koll på vid det här laget. Man deltar genom att mejla ett bidrag till fotbollsmorgon@dobb.se. Och den som tävlar måste ange namn och ort och vara den som har tagit bilden, samt ger fotbollsmorgon då visningsrätten för bilden genom att delta i tävlingen. Och det är max 5 bilder per tävlande. Bilderna måste vara från 2023. Mm. Fortfarande folk som skickar in från 2022, det måste vara från 2023. Och en jury från Dobb väljer ut 3 bidrag då som tävlar dagligen här i fotbollsmorgon. Mm. Och vi väljer då vilken som vinner för dagen alldeles strax. Mm. Och den som vinner idag då vinner ett årskort på Dobb TV. Värde 499 kronor. Och alla dagsvinnare går till final där man tävlar om en Samsung Galaxy S23 Ultra i första pris. Mm. Och här är då åldersgräns 18 år och den tävlande måste vara bosatt i Sverige för att vinna pris. Mm. Ska också addera att bilden återigen måste vara tagen under 23 och inga bilder på barn. Nej. Så att vi har sagt det också. Så att, just det. Det är väl, för det har varit väldigt det. Gulliga bilder, men de kan vi inte ta med. Så, då börjar vi. Mm. Är det första bidraget för dagen? Det är jättespännande. Det här är så spännande. Ja, det är kul. Och den här är då från Karim. Och då står det så här. Denna bild är tillägnad Milan. Bilden är tagen i januari. Milan ledde med 2-0 fram till att Benacer byttes ut i 75:e och matchen slutade 2-2. Fantastisk match och nummer 4 i Milan var fotbollsgodis att kolla på. Ah. Mm. Ah, stark bild att börja med. Denna ja, verkligen. Man får lite rysningar, eller? Jag är lite svag för himlen. Den är så extremt mörk. Tak. Mörk. Uh-huh. Ja, precis. Det brukar är... vara det där känns som. Mm. Alltid mörkt. Uh-huh. Så extremt mörkt. Uh-huh. För det och det gör... strålkastljusen är häftiga. Ja, jättehäftigt. Det ser ut som en scen. Alltså, ja. Man gillar färgerna, gillar kompositionen. Mm. Och sen så tänker man bra platser ändå. Man ser allt. Mm. Mm, absolut. Jag gillar också att Karim hyllar Benacer. För jag är väldigt svag för honom. Han gjorde ju mål också här nu senast mot Napoli i veckan. Och han får väldigt lite
tid i fotbollsrampljuset, men Benazer är fan riktigt bra. Verkligen. Ja. Och vilket mål också. Alltså så hårt skott. Ja. Eller hur? Sen är det ju inte så här. Nej, jag vet. Den går att rädda. Ja, jag vet, men det känns ändå som att den är svår att rädda med tanke på hårdheten i skottet. Mm. Ja. Ja. Men bra bidrag. Faktiskt, vad är det där blå? Ja, jag vet, men det har varit. Ja. Ja, vad är det? Det är väl någon... De håller på att bygga om någonting. Ja, säkert. Uh-huh. Över dumt att börja bygga om mitt i läktaren när de är igång. Dålig planering alltså. Det kan ju vara där han faller. Ja, det kan det verkligen. Och det är ju inte hans fel. Nej. Men om han hade varit smart så hade han ju då liksom inte fått med den. Han har ju kattat ut just det. Mm. Ja, tråkigt om det är det kan ju falla på faktiskt. Vi får se. Ja. Här har vi Ludvig. Och Ludvig säger så här. Bilden är tagen ett par veckor tillbaka när jag var i London för att kolla Spurs-Chelsea. Mm. När man går mot arenaområdet och ett stort rymdskepp dyker upp bland slitna tegelhus blir kontrasterna mellan fotbollsindustrin och dess lags supportrar svåra att missa. Det blir tydligt när man pratar med folk som bor i området nummer 17, som är N17 kanske heter, som är Londons fattigaste, hur mycket fotbollen betyder. Poetiskt. Man fick ju verkligen känsla. Man ska vara ärlig, först när man ser den. Är ingen toppenbild. Men du tittar ju inte på detaljerna. Nej. Nu glömmer du ju tegelhusen här. Ja, men det är det jag menar. Då fick man höra det och det är man så här, wow, den här bilden har djup. Ja, precis. Och återigen är jag svag för himlen. Så att... Ja, det kan inte vara det. Nej, det kan du inte, liksom, nej. Det kan du inte vara. Nej. Det är moln. Ja, verkligen. Och du ser det varje dag. Det är som att säga så här, det där molnet ser ut som en gubbe. Man bara, ja, det kan man tycka. Det är som, jag tittar inte så ofta på himlen. Nej, det märker jag. Ser inte varje dag. Du borde titta upp med oss så att vi slipper det här. Ja, men jag gillar att den gör att... Är det himlen du pratar om nu eller bilden? Ja, himlen. Ah, okay. Den gör att bilden får en ytterligare dimension. Att man ser den också som den tonar upp över arenan. Nej, jag vet inte. Det är att pissa på bilden känner jag. Okay. Jag säger inte att det är det bästa bilden. Men jag säger pissa på hela poesin här. Ja, också. Verkligen. Men okej, tillbaka till att trötta steglöst då. Nej, men det är ju liksom... För mig är ju just det här, det han beskriver är ju hela... En hel fotbollsupplevelse. Ja. Arenområdet. Mm. Området är för mig arenan. Ja. Du har ingen arena utanför. Mm. Du har ingen arena utan ett område. Ja, jag håller med. Ludvig. Ja, jag håller med. Det var bara väldigt kul. Ludvig gör det bra här. För där man ser till vänster just den där hur slitet det där tegelhuset är. Och sen den direkta kontrasten med den här hypermoderna arenan. Men molnen. Ja, och det är det som gör hela bilden. Ja. Men Ludvig väpnade. Bra jobbat. Jättetrevlig bild. Mm. Bild nummer 3. Mm. Den är från Jimmy. Och står så här. Bild från Sirius hemmapremiär och på klackens Pelle Sandslös tifo. Mm. Ja, det är det verkligen. Tydligt och bra. Jag är svag för himlen. Nej. Det är så överexponerat. Ja, det man ser den inte ens den här gången. Nej. Nej, men detaljer med halsduken är ju snygg. Mm. Ja, förgrund och djup gillar man ju. Ja, jag gillar att någon håller på. Jag är dock svag för solskenet som sipprar in i bilden. Ja, men vad fan. Nej, men det kan inte vara väder som gör dig glad hela tiden. Men vadå, ser ni inte hur mycket det gör för bilden, solstrålarna som kommer in i bilden? Man ser. Jo, ja. Men... Okej, de är jättefina. Det är en fin dag. Förlåt, de är jättefina, det är trevligt. Men, ja. Ja, precis. Mm. Men jag gillade det här tifot faktiskt. Verkligen. Det var så fint. Ja, det var coolt och alltså de har ju verkligen steppat upp där på läktarsidan Sirius, eller steppat upp under lång tid. Alltså en fin tillväxt tycker jag. Det känns populärt att liksom anamma sin stad och sin historia på det här sättet. Gud ja. Tifo väg. Mm. Jag gillar när tifo står upp. Det är mitt bästa. Ja. Ja, Sirius har steppat upp. Men så ni hävdar att ni inte gillar... Det är mer att du är lite för imponerad. Är det inte någon kändis typ som är så här på sin Instagram fotar stenar som ser ut som hjärtan? Och sen man säger, ja, det har väl något. Typ så känns det lite. Att du skulle lägga ut en bild på himlen. Jag tänker mitt bidrag. Ja. En boll i luften. Rakt upp i himlen. Hur coolt är inte det? Var, liksom. Ja, det var häftigt. Va? Agneta Sjödin, ja precis. Att det är så här, Agneta Sjödin, du är fotbollens Agneta Sjödin. Att det är så här, kolla på den här himlen. Den är så vacker. Det där kanske jag ska ha på mina sociala medier. Fotbollens Agneta Sjödin. Jättebra. Jag tycker du bara ska lägga upp en bild på himlen varje dag. Mm. I ett år. Mm.
Och inte skriva någonting. Min bild hade ju varit toppen av en strålkastare. Och sen bara bortben där. Ja. Men hade den haft en boll mitt i, det hade varit jättetrevligt. Faktiskt, det hade kunnat bli en cool bild. En utspark, eller inspark. Ja, nu vet jag i alla fall mitt bidrag. Jag ska ge er ett bidrag som ni kommer förstå. Så kommer vi himlens betydelse. Mm, ja. Okej, okay, men fina bidrag från Karim, Ludvig och Jimmy allihopa. Mm. Om ni bara får välja en då, för det får ni bara göra. Åh, för panik. Det var jättesvårt denna gången. Mm. Måste jag börja? Ja. Okej, okay, jag väljer. Okej, okay, så jag börjar med att säga vilken det står mellan. Det står mellan ettan och tvåan. Alltså bild Milan, bild Chelsea Arena. Det är inte för att jag håller på Chelsea. Jag kommer ta andra bilden, Chelsea Arena, på väg till arenan. Mm. Jättetrevlig bild, säger mycket, fin text. Mm. Även toppen. Mm. Mm. Nummer två. Ja, jag landar också i nummer två faktiskt. Ja, du gör det. Ja. Vilken storflas seger. Men jag måste återigen bara säga, bild nummer ett, fantastisk. Ja. Och det jag menar med himlen där, domedagshimmel. Ja, verkligen. Det där är sista dagen. Den vill man höra Champions League-låten till. Ja. Du. Precis. Ja, men det är alltid... Ja. Nej, men Ludvig gör fint. Så här, man får ju också uppskatta engagemanget i att skriva den här fina texten till bilden. Den har något. Men en minihyllning till Karim och Jimmy också med fina bidrag. Mm. Men det blir Ludvig som plockar hem ett årskort på Dobb TV och då är med i kampen om en Samsung Galaxy S23 Ultra. Får vi se om det räcker hela vägen. Ja. Mm. Det börjar bli ett gäng fina bidrag som har samlats ihop nu. Mm. Under de här dagarna. Mm. Men tack till Telia och Samsung som är med och sponsrar Fotbollsmorgon. Mm. Mm. Nu är jag lite nyfiken här. För vi har ju vårt moment Fabbe tipsar. Mm. Vi har också en punkt som jag vet inte om du vill... ta upp. Som jag vill prata om. Ja, precis. Skräppunkten. Ja, exakt. Men jag... Du kände att vi ska... Det kan vi göra, ni sugna? Absolut. Jag är nyfiken på vad du... Nej, men du jag... Har... Det är en liten iakttagelse. Ja, det är lite... Ja, det... Men de gånger jag varit med så har det ofta varit att jag sett saker på TikTok och ville prata om det. Mm. Och igår såg jag då Krille. Mm. Som... Och det låg på Discovery's TikTok. Och Krille jobbar då för MFF. Och är den liksom eldsjälen som... städar planerna efter matcher och sånt, håller rent. Mm. Och då, för det första är det ett otroligt klipp och han verkar underbar. Och vad är svensk fotboll eller fotboll överlag utan eldsjälar? Ingenting. Nej. Alltså vi älskar ju dem så mycket. Jag brinner lite extra för Krille för att jag är för... Alltså jag är för liksom läktarkultur och det skriks och support. Alltså, jag är liksom, kör på, det hör till. Mm. Men något som jag inte köper, det är nerskräpande. Bra. Mm. Alltså jag blir, det är det jag tycker drar skam över läktarna på fotbollen. När folk skräpar ner. Mm. Och då kände jag så himla mycket för det här klippet. För det är han som går och städar upp i jävla skit och glasflaskor som ni slänger in. Mm. Jag kände jättemycket för det. Så jag vill att folk ska kunna titta på detta. Och jag kände att jag skulle använda min röst. Till att säga, sluta skräpa ner på läktarna. Mm. Ta undan era jävla glas. Alltså så här, drick, det kan vara plast också. Släng inte in dem på planen. Släng inte in något på planen. Kan vi inte börja göra rent på läktarna jättebra. Lite? Jättebra. Ja, det finns ju många exempel på det där. När Europa League-finalen här i Stockholm var väl sånt klassiskt. När Manchester Uniteds supportrar var här. Och hela Rörstrandsgatan tror jag det var. Mm. Var liksom, det var ett sånt skräpkaos efter... deras supportrar. Och det är inte bara dem, utan alla jävla marscher. Yeah. Liksom när det samlas supportrar ska gå till arena och allting överallt. Sluta skräpa ner. Att jag får fucking panik. Mm. Och att det alltid skrivs. Och att det alltid skrivs mycket om att man pissar överallt och det där. Ja, det ska man absolut inte göra. Men jag tycker man glömmer skräperiet. Mm. Lägg av. Ni drar skam över supporterkulturen. Ja. Och det här stora, fina samlingarna vi har. Mm. Alltså det finns ju få saker som ger så mycket rys som när man marschar mot arenan. Mm. Alltså det är otroligt. Mm. Men också inne på arenorna, så fint, tifo, det är liksom där. Sluta skräpa. Det handlar ju i grunden bara om någon form av hyfs. Ja, det alltså, är det jag menar. Att det är ju samma som när folk typ går på bio eller käkar kanske snabbmatsrestauranger. Alltså man bara,
Man tänker att det ingår i att gå dit. Att man också bara kan göra lite vad man vill när man faktiskt är där. Exakt. Och det handlar väl bara om att vara lite respektfull mot dem som jobbar där. Ja, man, ibland tänker man ju så här, ja, men, ett Djurgården och Hammarby i arena. Alltså hur ska det vara rent dagen efter? Eller typ när du spelar lördag, söndag eller... För att folk skräpar ner så mycket. Mm. Ja. Det är ju... En klassiker. När Jan går och städar omklädningsrummet på Sanssiro. Men det där är ju... Minns du det? Nej. När Sverige mötte Italien i VM, VM-kvalet. Och de gick till fotbolls-VM inför 2018. Så det var väl hösten 2017 då? Mm. Typ november. Och då så vinner de den matchen. Och de firar ju väldigt mycket. Och sen så finns det väl bilder på när Janne går omkring där omklädningsrummet. Och plockar upp skräp och städar efter sig. Mm. Och det fick han ju extremt mycket hyllningar för. Ja. Klassiker. Och det är ju återigen... rimligt att göra så. Ja, men det är också så här, jag kan bli så finns det sådana som typ Krille då som går och städar. Det är sånt jävla snack om planer hit och planer dit, hur bra de håller sig, gräs hit och gräs dit. Men sluta skita ner på arenan, sluta slänga in grejer. Tänk på allt runt omkring också, tänk på läktarna. Mm. Ta hand om det vi har. Mm. Hur stökiga var ni i matsalen när ni gick upp i högstadiet? Ja, oh, jättebra fråga. Ja. Jag var inte stökig. Nej. Var ni? Nej, jag var ju också artig. Mm. För att jag kände att jag ville återigen visa någon form av hyfs. Mm. För att det var ju, men då, det är ju också kids, så det är en annan grej. Därför får man väl också ha förståelse för att folk kanske inte har samma... Typ inte. Alltså det är ju typ när man är hemma så är det så att man tar bort tallriken när man har ätit upp. Mm, nej, man kanske borde lära sig tidigt det där. Ja. Mm. Du Fabbe, du var stökig. Nej, absolut inte. Jag var precis som er. Mm. Precis som ni. Ja. Men på bio då? Också jätte, aldrig... Men, ja, nej, det kanske det var. Misstänker du mig? Ja, jag gör det. Nej, nej, jag misstänker det. Dig mer. Gör du det? Ja, 100%. Aha, bra. Okay. Ja. Nej, jag är bra på tundan. Mm. Jag, du har den auran. Ja. Det har ni båda. Jag brukade ju ofta, när man gick med sin tallrik då i matsalen, man skulle... Dels fick man ju då dåligt samtidigt bara man skulle kasta mat där, för det stod ju skyltar överallt. Kasta inte mat, matsvinn, bla bla. Mm. Men så sa jag ofta i alla fall, tack för maten. Oj, jord, sackar! Hon var gullig. Bukade du också? Lite bock. Ja. Tack för maten innan och sen då titta bort. Men man sa kanske inte jättehögt, det var inte så coolt kanske i skolan. Nej, att tacka mattanterna för maten. Men nu framstår du som cool ju. Det är det folk glömmer, att det är när man gör liten är ju inte coolt. Men sen när man berättar om det, då är det ju ballt. Ja. Nu framstår du bara som en liten gullis. Kanske. Men vilken dröm det var. Ja, här har vi då Agneta Sjödins på bilderna, kan ni få se då. Där kan du få lite inspiration med dina målbilder. Men, du kan ju inte sno henne så att det är hjärtan bara. Utan det här är ju bara... bättre. Men har hon... det är bättre än dina målbilder. Men då också hade jag stöttat dig om du hade gjort ett himmelkonto. Ett himmelkonto. Nej, det är så ditt. Men är det här, har hon arrangerat de här? Nej, hon hittar dem i naturen. Det känns inte det... svårt att klippa upp det där hjärtat i lövet. Nej, men hon har inte gjort det. Hon är typ så här, det här har jag sett kärlekstecken i naturen, liksom. Du tycker jag inte, du tycker du är lite hård mot Agneta. Kärlekstecken finns överallt omkring oss. Ja, de gör det. Men det finns ju moln överallt också. Eller framförallt himlar är ju det du tycker om. Ja, den är faktiskt överallt. Ja. Och nej, du kommer att fota så här stjärnhimlar så kommer man typ inte se stjärnorna. Om någon skickar in en fotbollsbild med en stjärnhimmel, då kan man ju säga att den får min röst. Och så kommer det vara så, ni ser kanske inte dem, men de finns där. Och det är det som är livet, att man inte alltid ser bla bla bla. För den där till vänster... Mm. Skummet. Ja, den är ju också ganska lätt att bara dra med ett finger så att det blir ett hjärta. Mm, men då går det ju emot att hon tänker att kärlek finns överallt. Ja. Det kanske hon gör, men jag väljer att tro att hon är god. Ändå fin kommentar där också. Vi är menade att bubbla. Mm. Vi är nog Tommy Tusan bubblet. Ja, det ska bli spännande att se din resa. Min himmelresa. Mm. Ja. Vad ska det bli din grej då? Ingenting. Har du någon grej? Nej. Som jag fotar eller som liksom så här. Ja. Du har fastnat för som. Babbe, kom igen. Jag går på vallar, idrottsvallar. Det gillar du ja, snyggt. Ja, och då kommer vi osökt in på Fabbe tipsar. Jättebra. Ja. Synd att du inte har. Han har ju en liten jingle för Fabbe tipsar. Har du lånat den här boken på biblioteket? Ja. Vad gulligt. Fabbe går väldigt mycket på biblioteket. Ah. Mm. Vad härligt. Det här är en väldigt fin bok som jag har lånat. Mm.
Nej, men jag, vi var ju i Degerfors i helgen och då fick jag verkligen, då blev jag, det var ju som någonstans min, på något sätt blev det min premiär för året. Då jag kände så här, åh vad härligt det är att allt är igång igen. Seriesystemet i Sverige. Och då fick jag verkligen den här känslan att jag vill gå på mer fotboll live. Vilket jag försöker göra i så god utsträckning som möjligt. För att jag tycker det är väldigt trevligt att gå och titta på fotboll live, oavsett vilken nivå det är. Och därför så uppmanar jag folk att göra detsamma. Att gå och titta fotboll live. Och vill man ha lite tips på vad man ska ta sig, så är den här boken jättebra. Idrottsplatsen i våra hjärtan. Av Göran Willis, Ronald Åhman och Mats Tallqvist. Vad var du fastnade på Rom? Det var inte Östers tränare du skulle läsa upp. Vad sa du? Det var inte Östers tränare du skulle läsa upp. Valde du om du skulle säga Ronald? Ja, för du var okay med Roland. Jaha, okej. Okay. Hur uttalar man det? Jag tänkte att man skulle köra Ronald. Eller Ronald. Det här är biten Martin Pringle. Men det är den är jättebra. Som med väldigt många... Kan du berätta precis, vad är det man får? Nej, men du får, det är bara om... Det är om utvalda idrottsvallar i Sverige. Ja. Och så har vi, ja men till exempel i... Ska vi ta Uppland här. Så har vi Björkparken, Bruksvallen, Enavallen, Furuvallen, Idrottsgården, Norrskedika IP, Ottersborg, Studenterna, Tallarna, Tagelvallen, Vikingalunden, Väddö, där vi har vårt landställe bland annat, och Vårlyckan, Roslagsbro. Och som varje vall eller idrottsplats så finns det en text om klubben som spelar där och lite om anläggningen i sig. Och lite roliga så här, ja, men kuriosa kring. Så inget kring i Skåne? Jo då, Skåne har du. Kan finnas på sidan innan där då? Ja, det var inte i Bukstadsånen. Där du skulle. Precis. Någon annan. Är det någon där du har, är någon du har besökt? Tumme lilla iPad, där har man spelat du. Ja, är det så? Ja, men då går vi dit då. Ja, trevligt. Ja, min pappa är också från Tumme lilla. Okej. Vilken klubb spelade du för då? Då spelade jag för Pandora. Och sen så spelade jag för Skurups AF. Skulle du vara här? Vad spelade du på position, Camilla? Alltså jag var ju inte så bra va? För att jag är också ganska lat. Och jag är lat i bemärkelsen lat på plan. Okay. Jag spelade vänster ytter. Som Niklas Söderberg. Precis, du slös som Söderberg. Ja, och sen så... För jag är väldigt dålig på avslut. Okay. Så då var jag sen så här, det här går inte. Så då blev jag målvakt. Okej. Okay. Det var ganska länge målvakt faktiskt. Österlens jag spelade tillsammans med Hilda Karlén som spelade i landslaget. Okej. Okay. Alltså inte... Lilla IP. Österlens Wembley kallas det. Wow! Jag vet inte hur bra tv det är dock, för jag vet inte hur mycket tittarna ser. Men... Nej, just det. Nej, det är inte så bra. Men du kan ju beskriva någon IP som nej, du men ser här. Ska eller? Vi kan väl ta Österlens Wembley då? Ja, jättetrevligt. Tommy Lilla IP. Österlen kan för upplänningar för att... Österlen kan för upplänningar vara ett tämligen diffust begrepp. Inga tydliga gränser, i vissa fall subjektiva bedömningar av vad som räknas som att vara och inte vara det romantiserade området i sydöstra Skåne. Mm. Läser man annonser från fastighetsmäklare kan man lätt tro att området är betydligt större än vad det är. Låt oss i alla fall slå fast att Tomelilla tillhör den vedertagna skara som kan åtnjuta fördelen av att ligga på Österlen. Mm. Wow. Jag ser vi på skärmen nu. Ja, den är ju ska vara väldigt fin. Och så lilla löpabanan där. Du var inbjudande den där bilden ser ut. Ja, men exakt. Och ni ser vad jag ser. Ja. Himmel. Vilken himmel. Vilken himmel. Och så är det lite längre än så. Jag vet inte om jag behöver läsa allt. Men det är väldigt trevlig bok. Mm. Och det finns så otroligt många idrottsplatser som man vill besöka. Runt om fan vad mysigt. Och ja... Ja, men så... Jag känner också att detta, förlåt, jag är lite skrattig sen. Men jag känner också att det här är en jättebra present till någon. Mm. Mm. Alltså som tycker om fotboll. Ja. Nu har jag lånat den så jag kanske skriver bort den. Men... den är grym. Vad har du själv för... Har du någon favoritidrottsplats? Eller någon som du har spelat på som du... Ja, men jag gillar ju Sollentunavallen.
Där var det helt fantastiskt att spela. Den finns också med i boken. Och nej, men där var det var alltid trevligt att spela matcher där. Naturgräs ligger väldigt fint vid Edsviken. Ändå har läktare och sen har den här friidrottsanläggning också. Ja, just det. Och, gillar man det då? Jag gillar ju löpabanor. Men ja, alltså. I och för sig, det blir ju lite mer. Sen är det ju väldigt, det är en idrottslig anläggning. För de har hockeyhallar och så här. Ja. De spelar bandy där, eller de spelar bandy där tror jag. Så det är ju mycket idrott som. Som utövas där. Mm. Men den gillar jag. Sen gillar jag ju verkligen Enbybergs IP. Där jag också spelat. Väldigt. Och den finns också med här. Fin. Men min favorit är ju ute i Roslagskulla. Lötvallen tror jag den heter. Mm-hmm. Den ligger precis vid vattnet. Ja, Ystads jag också det. Så fint. Alltså Ja, Ystad IP. Är det Ystad IP? Ja. Mm. Men den fanns inte med här dock. Så jag är osäker på vad den heter. Men den är. Det hade ju kunnat göra något i vår fototävling också. Man får in en riktigt schysst vall. Jättetrevligt. För vi har ju fått in lite så här häftiga bilder från San Siro och Tottenham Hotspur Stadium och de stora arenorna. Men det kan ju vara en väg att gå också. Kan läsa lite mer? In en bild lite mera. Nej, men nu bara håller jag lite. Här har vi sånt där. Wow. Väldigt fin. Jättefin. Vem är nästa fixstjärna är rubriken. Wow. Här besöker vi en av Sveriges absolut finaste idrottsplatser för friidrott. Egentligen inte bara friidrott. Sontravall innehåller också bandy, fotboll och ishockey. Det är för övrigt här Mats Sundin tog sina första staplande skär, vilket han aldrig missar tillfälle att tala om. Snygg återbetalning till platsen och klubben. Mm. Sontravall och hockey som danade honom. Mm. Det var nytt för mig med mina läs. Man blir så stressad när man ska nej men det är lite avstånd. Ja. Jag har snubblat på många ord när man pratar här från körschemat också. Mm. Men det här är en bild från Anton från igår. Ja, Spånga IP. Mm. Ja, Spånga IP fin. Oj, Spånga IP, där har jag har ju faktiskt spelat för Spånga. Jaså. Ja. Så att, men det här är ju gräsplanen, där fick vi aldrig spela. Ni fick vi spelade inte på konstgräset. Aha. I alla fall när jag var där. Sen kanske det var för att den just behövde, jag vet inte. Ja, precis. På just på den här bilden ser det inte ut som att du missar så mycket. Nej, faktiskt. Den är bra. Det. Men, ja. Oj, okay. Vilken trevlig tröja. Nu händer det tycker jag också. Grejer här i. Den har jag, tror jag. I fotbollsmorgon. För nu har vi med oss författaren då. En av författarna i alla fall. Till den här boken, Idrottsplatsen i våra hjärtan. Ronald Åhman på länk. Ronald, välkommen till Fotbollsmorgon. Tackar, tackar. Du, vilken härlig bok som ni har gjort. Ja, det måste jag säga. Tyvärr för omvärlden. Men desto bättre för mig då så är den slutsåld. Mm-hmm. I olika sammanhang. Så man får gå till antikvariat om man ska hitta på den. Det tog ganska lång tid innan den tog fart. Men när det väl tog fart så det blev en riktig hit. Ja, det förstår jag. En väldigt fin bok. Vad fick er att göra den här boken? Göran Willis och jag är ju gamla Djurgårdskompisar. Och Göran hade ju ett program som heter K-märkt. Mm. Och vid ett tillfälle där så hade jag tagit med Göran för att göra en intervju med Jompa Eriksson. En då levande legendar. Mm. Och på vägen från det här mötet så sa jag, Göran, du har ju gjort en bok om Folkets Park-grejen runt om i Sverige. Skulle du kunna tänka dig att göra den på idrottsplatser? Mm. Ja, sa han. Och sen tog vi kontakt med en kille som heter Mats Tallqvist som hade gjort grundarbetet till det här idoga jobbet som skulle komma där under 2 år. Så han blev ju eld och lågor och så fick vi det, den trion på plats. Och sen startade då som sagt ett arbete som tog 2 år att göra klart. Mm. Vilka kriterier tycker du, Ronald, som man måste, en IP eller en vall måste uppnå då för att det ska klassas som en riktigt bra idrottsplats? Jag tycker att den ska någon form av arkitektonisk särprägel måste den ha.
Gärna med lite patina och äldre. De nya arenorna eller idrottsplatserna, man säger inte idrottsplatser, det är arenor, är ganska könlösa tycker jag. Mm. Mm. Att de jämför med, det finns massor med exempel, Slottsskogsvallen i Göteborg är en vidunderlig pärla. Mm. Grenadiervallen i Örebro, samma sak. Ja, det finns ett antal. Ja. Så finns det en idrottsplats som går utanför alla, och det har inte med mina preferenser att göra, utan det är ju Stockholms stadion. Vacker. Ja, det är vackert. Där du själv har spelat fotboll? Ja, just det. Precis, för du har ju spelat i Djurgården, och du har ju även spelat, du har ju spelat i landslaget, var med i fotbolls-VM 78 också. Just det, 1978 får man tillägga. 1978, precis. Du gjorde inga inhopp där, om du var med i truppen. Bara, vi ska fortsätta prata om vallar, men jag är ändå lite nyfiken. Kan du inte berätta om din egen fotbollskarriär och din tid i landslaget också? Jag brukar säga att jag har en Orson Welles-karriär. Jag börjar på toppen för att jobba med neråt. Jag spelade elitfotboll när jag var 16. Debuterade landslagen av 20, VM 21 och sen 5 år senare la jag av vid 26 års ålder. Mm. Okej. Totalt tränning. En Björn Borg? Ja, han har mer pengar än vad jag har. Och hur kommer det sig att du la av så tidigt då? Nej, jag har inte varit så där. För det första är jag inte sportintresserad. Jag var intresserad och är intresserad av fotboll. En annan sport bryr jag mig inte om. Och jag började plugga på universitetet, läste ekonomi och sen gick jag Bergs reklamskola. Och sen kom jag in på reklambyråspåret där jag var i många år. Okej. Ja. Nu sökte jag upp här, Slottsskogsvallen. Vacker. Otrolig. Ja. Är det något lag som spelar där idag, vet du det? Ja, jag tror att det är några som har ynnesten där. Det är något lag i någon Ultima-serie som får spela det. Jag vet inte riktigt. Annars är det väl i mångt och mycket en friidrottsarena idag. Ja. Men Ronald, du har tagit ut några personliga favoriter här. Och vi kan väl börja med Älvavallen i Ljusdal. Ja, det är en... Herregud. Komposition i grönt och gult. Mm. Och allting är, dessutom så ser du att den ligger vid älven Ljusnan. Mm. Ja, det där är en av mina favoriter. Ja, väldigt vacker. Har ni bilden där? Med Vi har bilden, vi tittar på den nu. Och sen är det ju fantastiskt med spikerbåset. Att den finns där. Ja. Allting harmonierar. Mm. Ja, fantastiskt. Ja, väldigt fin. Mm. Och sen har vi, som du var inne på, Grenadiervallen i Örebro då. Ja, och det är också så snyggt med den där falurödfärgad och grönt. Och även där går det, allt harmonierar i färger. Och sen har vi en kille som sköter, eller kille. Det är en klubb där som heter Rynningen, var starka man är. Heter Anders Schreiber och han har sitt kontor i en av de här fastigheterna. Mm-hmm. Och lite av hans hemmaplan i dubbelmärkes. Mm. Gräsmattan ser fin ut. Ja, där hade de velat spela. Fick aldrig möta dem. Ja. De var ju i division 1. Okej. Ja, och sen har vi Stadsparksvallen i Jönköping, Ronald. Oj! Ja, det är en... Det är en fantastisk arena. Jag tror dessvärre att den, liksom många andra idrottsplatser som ligger vackert beläget, råkar ut för samma öde som många har gjort. Det vill säga att man ska bygga bostäder. Mm. Det har hänt på ett antal olika ställen. Alltså kommunen tycker att det är mer attraktivt att ta bostäder, bostadsrätter. Och då ryker sådana platser ofta. I ett reportage i senaste Offside så kan man läsa om övergivna idrottsplatser som läggs ut i försäljning. Vad tänker du om den utvecklingen, Ronald? Ja, det är ju
Tyvärr, säger jag. Jag är lite, blir lite nostalgisk när man ser hur de här försvinner. Men jag har ju påpekat det till och med i boken här, att de kommer så småningom att försvinna. Det var de vackraste platserna tidigare, det är vacker fortfarande, det är ju den i Kalmar, nu minns jag inte riktigt namnet, där man har tagit bort träningsplanen nu för att bygga bostäder, och de äter sig in mer och mer där på friluftsplatsområdet. Okej. Alltså inte Fredrikskans? Fredrikskans, just det. Okej. Vackert belägen och ja, verkligen. Men Expressen gjorde ju en tävling då, de tävlade om Sveriges finaste IP 2020. Och då var det hundratals nomineringar. Då slutade finalfältet med Gränäs IP, Valdemarsvik, som etta. Har du någon koll på den, Ronald? Vad tycker du om den? Jag tycker den är fin. Dock inte en trebollars som jag skulle. Nej. Jag tror jag har den som en tvåbollars där. Men de har en eldsjäl som sköter den där. Och sköter den väldigt bra. Jag tycker att den är vacker. Ja, den är väldigt fin uppifrån. Ja, jo, precis. Kanske därför de har vunnit så många poäng då. Mm. Men det där är ju Nisse Lidholms gamla hemmabana. Okej. Just det. Ja, jag var faktiskt, just för att den hade blivit utsedd till det, så var jag förbi den i somras med några vänner. Mm-hmm. Och alltså den här IP:n. Och det stämmer, då var det ju mycket fokus på Nisse Lidholm där runt omkring med lite. Ja, man märkte att han var stor där. Stor, ja, han har en staty till och med där i centrum. Ja. Men hur många har du hunnit beta av då, Ronald? Är det någon som du har bommat, eller har du täckt hela Sverige? Ja, jag tycker nog att vi har gjort det. Jag kan ju säga så här, att en liten iakttagelse, den gjorde jag ganska tidigt, det var att ju längre ner i landet, Skåne, men framförallt Blekinge, så hade man lagt väldigt mycket tid och omsorg på att bygga upp de här idrottsplatserna. Mm. Och rent arkitektoniskt och var de skulle ligga, geografisk belägenhet och så vidare. Desto längre upp i landet du kommer, så blir det kärvare. Som klimatet ungefär. Så att när du är i Norrbotten och Lappland, så är det inte mycket inte mycket att skryta över, kan jag säga. Okej. Ja. Men du, Ronald, kan inte kolla på om det går att trycka upp några tillex för oss som är sugna på tagen? Ja, jag ska försöka göra det. Tyvärr så har förlaget gått i pension. Och jag ska försöka se om någon annan. För jag vet att det finns ett jättesug efter den här boken. Jag vet inte hur många förfrågningar. Väldigt jag själv skaffat den. Och det blir tokigt när man köper den på antikvariat. Därför att läsaren, inte jag i det här fallet, men slutgiltiga läsaren, får ju betala ett mycket högre pris. Dessutom med fraktkostnader. Så jag skulle vilja ha jag skulle ligga runt 300 kronor skulle jag vilja att den gjorde. Ja, vi får se om vi kanske kan få tag i någon gång i framtiden. Annars får vi sitta här med Ronald och gå igenom det tillsammans. Oavsett, Ronald, tack för att du var med oss och tack för den här fina boken. Verkligen. Stort tack. Tack för ni har. Trevlig helg. Hej då. Hej. Ja. Man fastnar i den när man sitter och bläddrar. Ja, den var jättefin. Ja. Alltså det är dagens tips. Ja, vilket tips? I kombination med att ta er ut, kolla fotboll. Nej, men kolla vad fin. Gullmarsvallen i Lysekil. Otrolig. Ja. Men jag känner att jag vill att vi ska åka tillsammans till Ystad IP. Det är väldigt fint. Ja. Ja. Gärna. Det är mycket Skåne också som ligger vid hav. Alltså längs med där. Ja. Det här var ju läcker. Det finns ju någon är det på Island eller Norge som ligger långt ut på någon uppe typ som är väldigt känd också. Så Norge, Vismania.
Va? Vesmanjaröarna eller på Island. Ja, aldrig. Lite utanför, en timme utanför Reykjavik typ. Mm. Där David James var målet. Ingen aning. Mm. Men jag trodde den är... David James, stod han där? Ja, han drog dit och stod i någon klubb i isländska högsta ligan. Mm-hmm. Jag vet inte om det är den dock, men den ligger väldigt idyllist. Mm. Det är väldigt avundsjuk på, alltså det finns ju så mycket, han var inne på det, finns mycket fina planer, framförallt söderut och uppvuxen i Stockholm. Man har växt upp dels på att spela på grus första tiden, det var lite helt, och sen så här konstgräs och att spela på gräs, det fanns ju liksom inte på kartan. Det var eventuellt om vi hade någon bortamatch i Åkersberga kanske, när man såhär, okej, det ryktas om att vi ska spela på gräs idag. Oj, vad sjukt! Nej, det blev flyttat till konstgräsplanen. Men, så det är inte många gräsmatcher, men sen när jag bodde ett år i Lund och då fick jag ju spela mycket mer runt omkring där. Ja. Till exempel i Tomelilla. Och det var ju fantastiskt. Det var exotiskt att få spela på konstgräs för oss. Var det så? Ja, okay. Alltså det var liksom... Då var det konstigt. Alltså det var något som inte stämde där. Det var varför har ni det här? Hade. Ja, verkligen. Men också mycket skitta planer. Alltså. Ja. När man kom till och skulle spela med riktigt högt gräs. Man bara, bollen rullar knappt. Ja. Kunde det vara. Ja, det är kanske Men det tänkte att man spelade på grus också en gång till. Första säsong på grus, hemskt. Mm. Värst jag vet. Därför jag hatar. Det var häftigt tycker jag. Australien, jag gick mycket och kollade på lokal fotboll i Australien. Mm. Där hade de väldigt vackra planer och små arenor. Alltså deras motsvarighet till våra vallar som var väldigt trevligt att gå på. Så här. Men hur stort är fotboll i Australien egentligen? Nej, det är jättelitet. Ja. Ja, det är extremt. Så ser man ju en bild där. Till. Men det känns som att det är det som behövs också för att det ska finnas de här små planerna. Det var inget. Nej, men det är extremt knappt. Eller alltså det, så ska jag inte säga. Men det är väldigt, högsta ligan är väl inte alls populär liksom, och så, utan då är... Men du lärde också på grus, va? Ja, det är klart. Ja. Var det på vad heter det, Innebergs IP också och sådär, eller? Där har det alltid varit gräs. Innan det var konstgräs var det grus. Var ledde du dina grusmatcher liksom? Jaha. Ja, nästan överallt skulle vi säga. Jag tycker ju... Vi lirade faktiskt på gräs på Stockhagen. Mm. Okay. Jag har ju alltid tyckt att grusgå är hoax. Att man inte behöver det. Att antingen kan man spela med lite nedslitna med dobbar. Konstgräs och dobbar. Ja, eller så här vanliga skor. Att jag alltid var så här, nej, jag behöver inga grusgå. Samma sätt som att man utan problem kan spela med grusskor på konstgräs. Ja, verkligen. Upplever jag. Så att jag tror inte att det är någon, men däremot... Men det är ju många, det är det som gör det. Jag tror det också. Ja, när det konstigt är... Som alla är nu för tiden. Slitna och dåliga, men de byter ju aldrig. Mm. Skor eller gräsmattor? Vad sa du? Skor eller gräsmattor? Alltså konstgräsmattor. Mm. Det måste bytas oftare. Mm-hmm. För skaderisk och sådär. Jag har gjort min värsta skada på konstgräs. Mm. Alltså, jag gjorde en glidtackning. Och brände upp, vi var i Turkiet på en träningsanläggning där och hade så här en vecka träningsläger. Mm. Och brände upp hela liksom sidan. Alltså jag har aldrig haft ont i hela mitt liv. Oh. Alltså det var så hemskt. Det är ju lite som på vägarna. Ska ha liksom farthinder, de här guppen överallt. Men de kan inte gräva hål. Eller vad säger jag, de kan inte fixa alla hål på gatorna. Alltså ett hål som ligger som överallt. Mm. På vilket sätt menar du att det är fotboll? Nej, jag menar med konstgräs att de borde byta konstgräs oftare. Alltså de borde ha fokus där också. Okay. Vi pratar ju väldigt mycket om planbrist och så här, men först och främst kan man ju börja fixa bättre konstgräsplan tycker jag. Bara en liten jämförelse med. Men jag tyckte att jag vill bara förstå det. Du menar att vi bygger nya gupp och sånt, men börja fixa istället. Ja, men börja fixa alla hål som finns på vägarna. Sen är det två olika saker. Jo, det är klart det, men gör båda då. Ja, verkligen. Gör båda. Jag har aldrig gjort en glidtackling i mitt liv. Nej, klart du inte har. Det har du. Jag kan inte. Jo. Rent koordinations- och vighetsmässigt. Jag var väldigt vig. Jag kan liksom inte, jag vet inte hur jag ska börja glida. Vilken fot ska gå först? Alltså det är så här, jag har liksom aldrig... Så jag kan ju ändå liksom, så här, gå in och stötbryta och ta bollen av sådana rena konstigheter. Mm. Man är så lång och stor. Mm. Är ni inte ner? borta. Under knä, jag gör inte. Så alltså, jag aldrig skulle kunna tänka mig att fira ett mål genom att glida på knä. För det skulle jag inte heller veta hur jag skulle göra. Ja, men det känns sjukt att göra. Aj. Det är typ det mest imponerande med bra fotbollsspelare att de kan glida på knä. Ja, nej men verkligen.
Nej, men glidtackling gör man ju också när man är trött och man inte har något annat att ge, så det är bara att kasta sig. Ja. Vem var bäst i Sverige på glidtackla? Och är det en vits? Nej. Det hade varit kul. Det lät som det. Ja. Nej. Hur var det? Vem är Finlands bästa glidtacklare? Ja. Edda-linen. Ja, precis. Nej, jag vet inte. Det är min lilla tråd. Tränar idag. Går dåligt. Går riktigt dåligt för laget. Brännan? Nej. Nej. Superettan. Jaha, i Helsingborg. Mattias Lindsson. Ja. Han är så bra på glidtackla. Han gjorde det ju hela tiden. Eller hur? Ja. Otto håller med. Okej, jag måste springa. Vi ska avsluta. Tack Camilla. Tack själv. Stort tack. Världens bästa. Idag. Puss och kram. Ja, och jag hör av mig sen när Chelsea gör mål. Ja, gör dig. Ja. Hej. Ja. Ja, vilken dag? Ska vi köra på eller? Det kan vi ju göra. Nej, vi ska avsluta. Ja. Men en fin fredag i fotbollsmorgonstecken. Ja, men det tycker jag. Lite synd att vi inte fick prata åt Åtvidaberg på 70. Ja, verkligen. Det grämmer en lite. Kent. Vi hade med oss honom teknik. Apropå idrottsplatsen. Kopparvallen. Väldigt fin. Vad är Oliver, vill du? Visa upp bilden. Boken. Ja, vi kanske aldrig gjort det än. Idrottsplatsen. Idrottsplatsen i våra hjärtan heter i våra boken. Hjärtan. Mm. Kanske vi aldrig sa. Men du säger det nu. Jo, men jag är rädd att jag sa idrottsplatser. Men idrottsplatsen i våra hjärtan. Ja. Innan vi avslutar så måste vi ju slå ett slag för vår hemmaplan Dobb TV, där vi har majoriteten av alla våra program. Fotbollsmorgon är en del av det. Finns inte på Dobb TV, men det är ju en del av hela Dobb-familjen. Och så på Dobb TV har vi Djurtalk, Norrta Fotboll, Fantasy, Quizaleta med mera. Det finns mycket att ta del av, lite olika dokumentärer också. Så gå in på dobb.tv och skaffa ett abonnemang. Vi kommer köra ett fantasy-tv. Mm. Nu om 2 timmar, jag och Jesper Hoffman, så ska vi gå igenom det senaste inför uppstarten av kommande omgången. Då. Ja, ser man fram emot. Mm. Det var när jag förrekar. Ja, du har ju börjat reka nu här i fotbollsmorgon i Allsvenskan. Ja. Det är kul att få in dig i fantasy-värmen. Jag ligger före dig. Det gör du, du har börjat starkt. Men, så det är en stark rekommendation för alla som har följt fotbollsmorgon men inte har nått till Dobb-tv än, så tycker jag att man ska ge det en chans. Fotbollsmorgon tillbaka igen imorgon. Då är det fotbollsmorgon lördag. Och där börjar vi 10:00. Och vi kör fram till 12:00. Du och jag igen i studion. Ska jag fortsätta prata lite mer internationell fotboll. Och så har vi Sabrisa Vaxi. Och den här gången är Per Frykebrant också. Mm. Som är en del av onsdagspanelen. Mm. Vi har skickat iväg Jalkemo. Ja. På en liten vilovecka. Det har gjort. Ja. Så det kommer bli ett jättefint program imorgon. Annars är fotbollsmorgon tillbaka igen på måndag 7:00. Nu ska vi ta börjarfredag här på Dobb. Så vi önskar alla tittare och lyssnare en trevlig helg. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset. En lördagsklassiker sedan 1934. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.